som deltar just nu. Vi kommer att vänta kanske ett par, tre minuter till, för det är 90 stycken som har anmält sig. Så vet ni hur det ser ut. Och vi startade inspelningen precis där också. Jättebra, Pelle. Hör du mig? Ja. Du, jag ska vara med i en utbildning nu fram till klockan 12. Men han den här. Då så, jag tror att vi kör igång. Vi är nu 66 stycken deltagare och de andra som nu har anmält sig kanske har fått förhinder. Alternativt är att de kommer in något senare. Så varmt välkomna till dagens eller förmiddagens informationsträff kring både transportekonomi och juridik. Det är två ganska så tunga poster som vi arbetar väldigt mycket med och vi har två stycken väldigt Nu tappar vi ditt ljud, Thomas, där du. Ja, det var någon som stängde av mitt ljud. Ja. Så att vi har två stycken väldigt duktiga kollegor och det är Fredrik Skröder och Johan Lundmark som kommer att lotsa igenom den här förmiddagen med både transportekonomi och juridik. Och mitt namn är Thomas Hammarström. Jag jobbar som regionchef på Småland, Öland, Halland. Och till min hjälp så har jag även då Pelle Joelsson som sitter i Göteborg i dagsläget. Och det är jag och Pelle som kommer att se till att era frågor som ni kanske skriver i chatten eller räcker upp en hand och vill ställa den frågorna. Det är vi som sköter den biten och skriver upp då vissa saker om att det fall att vi inte kan svara på det just nu utan vi kan kanske mejla ut det till er under dagen. Så varmt välkomna, luta er tillbaka. Vi kör igång med transportekonomi och Johan Lundmark. Och när han har kört sitt pass ungefär en timme så tar vi en paus, en bensträckare på en 15 minuter ungefär innan vi kör in juridiken. Så att jag lämnar ordet till Johan. Välkommen Johan. Stort tack och du får gärna säga till Thomas om det är någonting som inte ser ut som det ska, annars förutsätter jag att allt är okej. Absolut. Perfekt. Då ska vi göra så här. Ja, men det här känns ju jättekul att få chansen att prata med och inför så många. Som Thomas sa, vi ska prata lite om det vi kallar för transportekonomi. Men i min värld så handlar det ju till största del om att vi pratar lönsamhet egentligen. Transportekonomi som kanske bara ett samlingsnamn för våra produkter, men det är ju lönsamhet för er medlemmar vi liksom jobbar med i det här området. Kommer hålla mig kring kalkylering, indexering och uppföljning och då både ekonomisk uppföljning men också uppföljning av utsläppsdata som blir allt mer viktigt.
och efterfrågad. Och sist men absolut inte minst så är det ju så att de här digitala verktygen jag kommer att prata om idag kommer att ingå i medlemskapet från och med 2025. Och det kommer säkert vara många av er som kommer att börja använda om ni inte redan gör det idag, de här verktygen. Jag som pratar heter Johan Lundmark. Jag jobbar framförallt med transportekonomi på Sveriges åkeriföretag. Har tidigare varit på både Transportstyrelsen och Revisionsbyrå. Så jag har ganska blandad erfarenhet av den här delen. Men transportekonomi ligger mig varmt om hjärtat och det är det jag vill driva framåt också. För att det är någonstans det här som vi gör inom området. Vi har ju som ett av våra mål att är du medlem i Sveriges åkeriföretag så ska du ha ökade förutsättningar för bättre lönsamhet. Lönsamhet betyder väldigt mycket olika för olika företag. För någon kanske det betyder att kunna ha råd att ha den bästa personalen när vi har kompetensbrist. För någon annan innebär det att liksom ha ett liksom ekonomiskt lönsamt företag som gör mycket vinst. Det kan betyda många olika saker, men jag tycker att det är lite samma sak. Vi måste jobba med liksom hållbart företagande så att vi har råd att göra det vi vill med vårt företag. Och det är bara en liten del av allt vi gör, så jag vill bara skicka med att vill ni veta mer om allt annat vi gör så läs medlemsnyttan, den finns digital och fysisk. Men jag tycker att det är superkul att få prata om de här verktygen tillsammans idag. För egentligen så kan de här inte stå på egna medel, man måste jobba med allting på rätt sätt och i rätt skede av sitt företag. SA-webbkalkyl som är ett av verktygen, det jobbar vi med för att kanske sätta upp lite mål. Vi vill mäta hur det går kostnadsmässigt, hur det går lönsamhetsmässigt. Vi vill dra lite slutsatser och vi vill kompetensutveckla oss via de utbildningsfilmer vi har. Och vi har räknat på vårt jobb. Det gör vi i SA-webbkalkyl. När vi har gjort det och när vi är klara, det ska gå in i mer i detalj på. Då använder vi SO-index. Vi har räknat fram någonting vi är supernöjda med. Vi lämnar ett anbud. Vi skakar hand med en kund och säger det kör vi på 100 kronor. Då börjar vi prata om SO-index. Men okej, hur ska vi se till att den här affären är lika bra över tid? Då använder vi SO-index. Vi hittar ett index som passar vår verksamhet och vårt uppdrag. Och vi skriver in det i avtalet. Men då blir det ganska naturligt att då handlar det helt plötsligt om juridik. Vi måste ha rätt saker i på rätt ställe i rätt avtal. Vi måste reglera vad vi gör av index och när vi gör någonting med index. Så då behöver vi juridiken. Sen ska vi börja följa upp våra verksamheter. Då är vi tillbaka i webbkalkylen, men kanske också i NES och klimatkalk. För kunden vill ha utsläppsdata på de uppdrag ni har kört åt kunden. Men även Fair Transport kan ju vara intresserad av klimatdata som många av er vet som är anslutna till Fair Transport. Så att jag tycker att det är jätteviktigt att se det här som ett paket där alla har en roll att fylla. Och jag ser jättegärna att man jobbar med allihopa för att få så stor utveckling som möjligt i sin verksamhet. Så det här är som bara, jag skulle kunna bara stanna här egentligen och prata en timme, men det tänker jag inte göra. Så här, det måste vi också bara poängtera i alla forum vi är i. Vi på Sveriges åkeriföretag räknar ju inte ut priser åt någon. Vi hjälper inte till med det. Vi säger inte vad ni ska ta av för någonting. Utan vi hjälper er att sätta verktyg och kunskap i ert företag. Och det är jätteviktigt att bara komma ihåg vad vi gör och vi kan göra. Men det händer ju ganska mycket i vår omvärld just nu. Många känner sig säkert ganska osäkra kring både med historiken av liksom, händelser i vår omvärld men också liksom, teknikutvecklingen och omställningen. Det händer väldigt mycket. Och kanske känns lite osäkert. Vad ska jag investera i? Vad ska jag köpa? Hur mycket kommer det kosta mig över tid? Kan jag investera i den här bilen med den nya tekniken? Finns det ett värde på den om några år? Det är jättesvårt att svara på. Men det jag kan svara på är att här kanske inte index kan hantera allt. Det här tycker jag att det här blir ännu viktigare att faktiskt ha sina grund
kalkyler så man vet vad saker och ting kommer att kosta. Johan, jag bara kolla. Presenterar du någonting nu? Ja. Ja, då testar vi om det. Det funkade bra ett tag här, men... Ska jag dela om? Dela om. Lägg ut. Vi ser inte din presentation. Nej, som man sa, men ni har sett någonting. Ja, det har vi gjort i början där. Så att, men det är lite intressant. Då får man lyssna ordentligt istället. Bara en sån sak. Ja, men gud vad bra. Då kanske jag syns också. Nu är jag tillbaks. Visst? Nu syns det. Perfekt. Ja, men exakt. Men sen är det också så att det händer mycket kring index. Vi kommer få en ny liksom leverantör av kostnadsmätningar som ni kommer få jättemycket mer information om i andra forum. Men det händer mycket. Omställningen ställer nya krav på miljöpåverkan och redovisning av den. Och då behöver vi också en, liksom, både vi och kunderna en väldigt hög förståelse. Eller vi måste kunna argumentera för att men vi kan absolut vara med på omställningsresan. Men det innebär A, B eller C för vårt företag om vi ska investera i det. Och det här är någonting som jag tycker är jätteviktigt att sätta händerna på er också. Att omställningen är ju inte gratis, det vet vi alla som är i branschen, men kanske inte alltid kunderna. Och vi kommer vara väldigt beroende av hållbara affärer. Och då menar jag inte hållbarhet bara kring liksom, miljön, utan att vi har hållbara och välmående företag. Och då är lägst pris vinner kanske inte alltid det bästa. Men det finns ju också, som jag tycker, ett beroende av att den ökade kostnaden kan inte enbart läggas på utföraren. Och här behöver vi stärka våra argument kring att visa för kunderna liksom, ja, men det här är den risk vi tar som åkeriföretag när vi investerar i A, B eller C-bilen för att liksom, kunna leverera den liksom, i den omställningstakt som ni som kunder kräver. Vi kanske inte kan ta den risken själv, men vi har räknat på det i webbkalkyl. Vi har ett index som vi kan koppla på via SO-index och ni kan få klimatdata via SO-klimatkalk. Men det är jätteviktigt att man liksom, kan argumentera för det. Och bara för att det här är egentligen inga nyheter att vi ska räkna på jobb. Men jag tycker ändå att den här bilden som ni absolut inte behöver lusläsa. Men jag tycker ändå säger någonting om varför det är mer viktigt än någonsin. Det här är en graf över de olika kostnadsslag som finns i SO-index från 2008 till 2024. Som vi kan se fram till och med typ 2021-2020 någonstans så har det rört sig ganska stadigt jämnt upp och det har inte hänt så mycket. Det har kanske funkat att till och med sätta, nu säger jag ju det, men det ska man inte göra, men att sätta ett pris långt bak i tiden och bara följa det här. Och det har inte märkts, utan man har följt kostnadsutvecklingen jättebra. 2020-2021 så exploderade alla kostnadsslag. Och visst att de har gått ner en del nu, men det är fortfarande väldigt, väldigt rörligt. Så att jag skulle vilja säga att index har varit avgörande för att många har överlevt. Men framåt kommer liksom kalkyleringsjobbet vara ännu viktigare för att snabbt kunna hantera såna här situationer. Så därför tycker jag att det allt har varit viktigt, men det blir ännu viktigare kombinerat med liksom omställningsresan vi ska göra och hela den delen. Och bara för att lite grann ge lite argumentationer till vissa kunder som ibland säger att man kan inte bara använda konsumentprisindex då? Nej, det kan vi inte. Vi har, när det peakade som mest så, det här tror jag är virkestransporter eller skogsråvara, så var kostnadsökningen ungefär 60% på sin peak från 08, medan KPI bara sa 30%. Extremt stor skillnad. Sammanfattningsvis, vad och varför? Ja, men jag vill prata om lönsamhet. Det tycker jag är superviktigt för er och för oss. Jag tycker att kalkylering är grunden till kontroll. Index är någonting vi jobbar med. Kostnadsjusteringar när vi har tagit kontroll. Uppföljning är någonting vi gör för att lära oss av det vi gör och göra någonting bättre sen.
För vi vill ju någonstans, för det kommer kunderna också göra, vi vill ju ha ett kunskapsövertag. Eller åtminstone inte ett underläge i våran affär. Och även om det låter lite klyschigt så ska ju en kostnad eller ett resultat inte behöva vara en överraskning. Och det handlar också lite grann om att få gå från att ibland kanske få betalt till att ta betalt. Så. Men jag kommer först nu då berätta om vad vi ska göra innan vi ska prata index. För jag tycker att det är viktigt att ta det i rätt ordning. Och bara för att sätta lite sammanhang, och det här kommer kännas mycket enklare efter en stund. Men det handlar ju någonstans om data, eller att ta kontroll över verksamheten. Vi måste ha någonting som vi kan mäta och jämföra med. Samla data kanske låter högtravande, men det är ju egentligen bara att liksom, vi har hur mycket fordonsdata som helst. Det är jättemycket data i orderhanteringssystemen, och det finns, nu försvann den igen va? Det är någon annan som tar över och delar tror jag. Men det var så Pelle. Det kan vara så. Det var säkerligen någon som försökte dela någonting där, men testa att dela din bild igen. Och det stänger av så att ingen annan kan dela. Vi testar det. Annars tycker jag om när det händer saker live. Det är, så det är ingen fara för mig. Men vi måste kunna samla data för att kunna liksom veta vad vi gör. Och jag tycker det är jätteviktigt att komma ihåg att vi måste skilja på bokföring och kalkyler. För ibland får jag frågan, ja, men vi har ju en revisor. Liksom. Vi vet ju hur det går i slutet på året. Men absolut, det vet vi. Men när vi pratar bokföring så pratar vi liksom redovisning av finansiella händelser. Alltså en historik, vad som har hänt. När jag pratar kalkyler, då menar jag liksom ert verktyg för att kunna bedöma vad kommer att hända över tid i ett uppdrag eller med ett fordon. Så att det är jätteviktigt att skilja på de två. Båda är jätteviktiga, men de gör olika saker. Och data, ja men det låter jättehögkravande som sagt. Och det här är ett citat som jag tror årsmötet i Västerås, om jag inte minns fel, så var det en professor som sa, ja men data idag i 1800-talets råolja. Det är allting vi kan samla in från alla system vi använder, den historik, och den är lätt att dela och lätt uppkopplad. Men ur ett åkeriperspektiv så ser det så här. Kan vi samla in så mycket som möjligt i vårt företag? Vi kanske vet att vi har pikar här. Om då kan vi förutse resursbrister, då kan vi, behöver vi inte ha liksom extra höga kostnader. Vi kanske inte behöver sätta in jättemycket OB på vissa uppdrag. För vi har samlat in den datan och följt upp. Men så här gick det i det uppdraget. Så vi vet att här kommer vi ha mycket övertid. Då måste vi göra någonting annat. Eller göra om. Så jättestor utvecklingspotential. Och det är jättemånga öar som ni redan har idag som inte än kopplas ihop, men som kanske ska göra det. Och varför jag säger allt det här är egentligen för att kunna svara på det här. Det är egentligen det som är kärnan i varför jag pratar om kalkyler, varför jag pratar om samla in data. Vilka är mina lönsammaste uppdrag i fordon? Vad är det som gör att det här uppdraget går sämre än det här? Vilka delar driver mina kostnader? Vet jag om det uppdrag vi kör är enligt det som var bestämt? Kan jag svara på det eller inte? Och vad ska jag göra inför nästa anbud eller förhandling? Så därför är ju egentligen mitt absolut största råd att precis som ni som är här idag gör. Alltså investera i att kunna svara på de här frågorna. Så att det är ju egentligen de som inte är här idag som behöver höra det här. För ni har ju uppenbarligen förstått det. Och jag tycker det är jättekul att det är så många som är med. Det här är såklart väldigt olika. Vissa företag kanske är lite större och har personal som kan jobba med frågan aktivt. Vissa är lite mindre och känner att man kanske inte riktigt har tid. Men jag tycker ändå man ska se det som en investering i den tiden att lägga. Det är inte alltid helt enkelt, det vet jag. Det är ett yrke som kräver att man ständigt är igång och levererar till kund. Men jag tror att det finns mycket att vinna då på att investera i just den här delen. Det första verktyget som hjälper er med det här är ju SO webbkalkyl som jag sa till en början. Nu står det att det kostar sig till 30 dagar, men som jag sa från årsskiftet så ingår det i medlemskapet. Och det är egentligen här
vi börjar med nyttan av att ha kontroll på den här datan som jag pratade om. Den ska ju inte bara liksom finnas och läggas och samla damm, utan den ska ju användas i olika funktioner, i till exempel dessa webbkalkyl. För vi vet och har märkt att ibland är det kanske lite stor eller lång uppstartsträcka för att komma igång med sånt här arbete. För man har kanske inte den strukturen man kände att man behövde för att komma igång. Och så, då kanske man lägger det på hyllan ett tag och så blir det inte gjort. Därför tycker jag att det är jätteviktigt att börja tänka, okej, hur kan jag samla in det vi faktiskt har? Och hur kan vi använda det på bästa sätt? Jag kommer inte kunna gå in på alla funktioner vi har, men för den som vill så kan man göra hur mycket som helst. Och det är superviktigt att faktiskt göra det. Och som sagt, jag kommer inte gå in i detalj, men jag vill ändå sätta det i ett sammanhang så vi som drar ner data till något det faktiskt är. Alltså här pratar vi om, vi måste kunna svara på det här. Någonstans måste vi veta, vad kostar det per mil? Vad kostar det per timme när vi kör? Vad har vi för overheadkostnader? Vad ska våra transporter täcka för någonting? Det är det sådana här verktyget till att hjälpa till med. Och för att göra det lite ännu enklare, det är ju liksom, det är fasta, rörliga och overheadkostnader vi ska få in i våra system. Och här längst ut till höger, det är egentligen den datan som behövs. Och det vet jag, det finns absolut hos alla er. Den kanske inte alltid är samlades eller sammanställd, men den finns där. De fasta kostnaderna oftast lite enklare, men det rörliga finns också. Kanske utspritt över olika ställen. Här kanske revisorn har en jättestor roll att spela. Jag skulle absolut tycka att det vore klokt att höra av sig till en revisor och säga, jag skulle vilja ha en sammanställning på de här olika delarna i mitt företag, för jag vill jobba med att räkna fram på uppdrag. Kan ni sätta ihop det? Eller vad det nu kan vara. Overheadkostnader. För har man allt det här, har man kontroll på det här, så blir det ganska enkelt egentligen att mata in. Tar man den här kontrollen över att samla sin information, så blir uppstartsträckan så mycket kortare varje gång. Man kanske behöver göra någon liten uppdatering på någon del, men ni har så mycket vunnit att sätta upp en struktur för den data ni har. Och den strukturen som du visar nu, Johan, ska vi säga, det är ju ifrån webbkalkylprogrammet. Absolut. Den som ligger, absolut. Ja. Exakt. Precis. Ja, men har man bara den strukturen, så liksom, klicka in på detaljer, mata in det ni har, och sen när ni är klara, då blir det inte alls speciellt svårt eller jobbigt. Och för någon kanske det känns lite jobbigt första gången, men jag tror att det finns så mycket vunnet på att göra det. Och det är egentligen samma sak med personaldelen, som också är en av liksom, en tredjedel av våra kostnader eller mer i de flesta företag. Era personalsystem har garanterat väldigt bra data om man har ett sådant system kring hur mycket de faktiskt jobbar, hur mycket man kör på varje bil. Det finns jättemycket värdefull information som ganska lätt på precis samma sätt går att mata in i SO-webbkalkyler till exempel. För att bara ha det sammanställt. För att veta vad vi ska ta för att göra en bra deal. Och om vi inte gör det här, så blir det väldigt svårt att komma till nästa del, som egentligen i min värld är det viktigaste i just kalkyleringsdelen. Alltså, vilka uppdrag ska vi ta? Vi vet vårt företags förutsättningar nu, för nu har vi samlat in den här datan. Vi vet allt om oss själva. Och här har vi tre olika kalkyler där vi har tre olika uppdrag eller tre olika upplägg eller vad det nu kan vara, olika förutsättningar. Men vi har koll på våra delar och sen får vi in lite förutsättningar som vi stoppar in i en kalkyl och ser att men vi kan nog inte ta uppdrag 1 eller 2, utan vi ska ta uppdrag 3, för det här ser vi att här har vi mest nytta av vår verksamhet. Jag vet att det inte alltid är så här enkelt för alla, såklart. Olika kunder har väldigt, väldigt olika krav, olika storlek på kunder. Ibland kanske man inte kan påverka så mycket. Men liksom, i den bästa av världar
Och på samma sätt, beroende på vilka uppdrag man då tar, så är det jätteviktigt att såklart göra en efterkalkyl. Men det ska komma in på lite mer om ett tag. Det som också är viktigt när man gör de här delarna, tycker jag, är att om vi vet till exempel, och nu blir det återigen ett exempel som jag vet att inte alltid är så lätt att göra i verkligheten, men vet vi att vi har fordon som används väldigt mycket under en viss period av året, till exempel en, ja, vad kan det här vara? Det kanske är en anläggningsbil som liksom, det finns inte bilar i under sommarmånaderna för de är ute på uppdrag. Men det är också då vi använder bilarna och det är också då de kostar oss som mest. Kan vi både veta det och, jag ska inte säga utnyttja, men ta fördel av det, så egentligen så när våra liksom resurser efterfrågas som mest, ja, men då är ju faktiskt vår möjlighet också att göra bra affärer som störst. Det tror jag att jättemånga redan gör, men jag tror att det finns en stor potential i det också. Men då behöver vi ju, då behöver vi bra underlag för det också. Och sen den här brukar jag bara, så att ni förstår att jag faktiskt också förstår. Jag vet att det inte alltid ser ut så här. Det är inte så att en transportköpare säger, hej, vad kostar det att köra imorgon? Ni räknar det och säger, ja, men det kostar så här mycket, och så skakar man hand och så är allting frid och fröjd. Jag vet att transportaffären ser väldigt, väldigt olika ut för garanterat alla som är i det här mötet idag. Och då tycker jag att det blir ännu viktigare att prata om, men hur ser den ut då? Kan vi använda våra verktyg till att göra affären bättre? Om vi följer upp våra kalkyler så ser vi att vi, ja, men det går ju inte runt. Vad är det som har hänt? Den här bilen liksom, den går aldrig, aldrig bra. Kan det kanske vara så att vi har räknat med alldeles för optimala förutsättningar? Eller har kunden gett oss ett upplägg som vi aldrig kan lyckas med? Analysen och exakt varför och vad kommer ju alltid ligga hos er själva. Men vi kan ju absolut få signaler om att det här är inte lönsamt. Det måste vara någonting som vi måste räkna om eller liksom ta med kunden och se, men hur kan vi göra, är det logistik eller något upplägg som är galet, eller är det liksom, vi har räknat på, i vår kalkyl har vi räknat på x antal mil varje dag, men i verkligheten så kör vi 3 mil längre. Och då är jag tillbaka på det här, men den datan är ju ovärderlig i det fallet, att kunna veta och säga, ja, men vi kör faktiskt 3 mil längre på de här uppdragen varje dag än vad vi är överens om. Och då går ju inte kalkylen ihop, till exempel. Och bara för att vara lite övertydlig vad jag menar med liksom, vad som driver kostnader och framförallt i samband med, hör ni mig? Eller vart är någon strul med micken? Vi har dig. Ja, perfekt. Nej, men kostnadsdrivare, och det här har lite att göra med nästa del att göra, bara för att vara jättetydlig. Alltså, när vi pratar kostnadsdrivare så pratar vi ju som mängden av någonting vi gör. Vi pratar ju inte liksom, lön. Alltså, vi pratar inte kronor per arbetad timme, utan vi pratar arbetade timmar. Och det är jätteviktigt att ha med sig när vi går in i nästa del som är index. Att alltså, jobba med kostnadsdrivare är ju att jobba med hur mycket vi gör av någonting, inte vad den kostar per enhet. För det är ju så att jag vet många av er som kanske får, när vi nu kommer in på index snart, att kunden säger att, ja, men ni kan absolut använda SO-index, men ni ska rationalisera under tiden, så därför får ni bara 80%. Och vad är det ni då ska göra under den tiden? När SO-index ska hantera liksom oförutsedda kostnadsökningar i kostnadsslag ni inte kan påverka, då skulle jag bara vilja säga att det är ganska svårt rationalisera bort en lön. För det är det SO-index mäter. Men absolut, arbetade timmar, logistikupplägg, det kan man säkert jobba med, men det har ingenting med index att göra. Till exempel under pandemin när vi hade, liksom, om vi hade väldigt, väldigt mycket övertid för att vi hade många sjuka som drev kostnader i ert företag.
det är ju ingenting som index har någon aning om, utan index mäter lönekostnaden. Och det tycker jag är jätteviktigt att ta med sig till kund, att det som har med själva logistikupplägget eller affärsupplägget eller uppdragen och hur mycket eller hur lite vi gör av saker, det hanterar man i affären. Sen mäter vi kostnadsutvecklingen på kostnadsslag i en helt annan del. Och det här handlar ju någonstans om att kunna visa skillnad på en optimal kalkyl och de förutsättningar vi får eller har i ett uppdrag. Om någon tycker att jag säger den helt galet så får ni absolut säga till. Det är jag inte rätt för. Men nu tänker jag att vi har gjort allt det här. Vänta. Vi har inte alls gjort allt det här. Nej. Nej, men jag tänker, vi har ju mycket hjälp till självhjälp. Första sliden du hade med inspelade lite YouTube-klipp och sådär för att komma in i det där. Sen finns det Absolut. Även en online-kurs, va? Jag tänker, nu Absolut. Har du liksom gjort att vi blir lite nyfikna. På SVB-kalkyl framförallt så finns det både på alla de här rutorna man ska stoppa in saker, så finns det inspelade filmer på hur man gör. Det finns ordböcker där man kan klicka och få liksom, vad betyder det här? Superenkelt. Och det finns också en längre inspelad kurs i transportekonomi där den i steg för steg kan gå liksom från start till mål. Alltså egentligen på djupet i allt det jag bara rör vid ytan. Gå att starta och sluta när man vill. Vill man bara se några delar idag och sen vill man göra det om en vecka, går superbra. Det är uppdelat i kortare videoklipp, men materialet är väldigt fördjupande om man vill göra det. Så superbra tips, Pelle. Och där tror jag att man får svar på väldigt många frågor när man väl sitter och är inne i de här systemen. Så att super, Pelle. Det är en jättestark rekommendation. Finns på utbildningsfliken på SO-webbkalkyl som är uppe till höger. Har vi en fråga från Heinz? Ja, Heinz. Heinz var väldigt sugen på att komma in på mötet redan klockan 9 idag, kan jag berätta. Bra. Varsågod, Heinz. Ja, jag var helt på gröt. Ja. Jag vet ju att jag har ju åkare som kör den här gamla traditionella delen där man lägger stor vikt vid att redan från dag ett liksom ha implementerat det här att du får jättegärna köra min lastbil, men spara på både bränsle och däck. Och så följer man upp detta. Och det är ju också en sån här grej att om man inte gör rätt från början när man anställer folk, då får man fel i slutändan oavsett hur vi räknar på kalkyler och liknande. För vi måste hela tiden utgå från att det är människan som sitter och rattar och att den människan förstår vidden av att göra fel. Alltså inte göra rätt. Så därför tror jag vi måste lägga en del också på det här att hitta verktyg för att stimulera att göra rätt. Och det har åkarna svårt med idag. Jag vet att det finns mängder med verktyg. Jag har presenterat massa grejer, men det kostar ju multum. Så kan man hjälpa dem med de här grejerna som är kopplat till chauffören så att den får en feedback på hur den har betett sig den här veckan, säger vi. Alltså någon typ av positiv. Då kanske de också kan liksom få in det här med belöningar i systemet för de som är anställda. Och de verktygen har de inte riktigt idag, och den energin att göra det. Jag tänker högt nu, men jag tror att vi ska nog tänka lite så att hjälpa åkerierna att att få den här typen av verktyg, det tror jag, då kommer det här användas mycket mer. Förstår man rätt nu att inte det här är dåligt det vi gör nu, utan det är bara se till att utveckla det så att man kan koppla det till belöningssystem på något sätt. Att oj jävlar vad bra vi var den här månaden, nu ska vi fan ut och fira för nu har vi pengar över så vi kan till och med höja lönen kanske till nästa år. När jag förstår vad jag tänker, eller vad det nu är för någonting. Det är alltså... Finns inte morot och piska så kommer det här inte falla till god jord på alla plan. Du måste hitta verktyg som också gör att de som anställer folk vet vilka grejer de ska presentera för dem. Det här gäller på det här åkeriet eller den här lastbilscentralen.
Nej, men jag är helt med på banan. Jag tycker inte alls att det är något konstigt att tycka det. Och det är ju som så här, lite grann det jag sa från början. Ja, men vad är ett lönsamt företag? Ja, men är det ett företag som kan liksom involvera din liksom personal i liksom lönsamhetsarbetet tidigt, då har du ju supermycket att vinna. Jag tror att jag kanske har någonting om det där om ett tag. Har jag inte det så får du kanske påminna mig igen. Men jag håller helt med. Alltså det står ju och faller på om du tänker att ja, men det här, vi ska ta oss från A till B, vi räknar på att det är så här mycket som drivmedel vi ska göra av med. Sen har man någon som inte alls bryr sig om att ens köra den vägen. Eller, alltså det faller ju ganska snabbt. Så att involvera personalen i det här arbetet är superviktigt. Men som sagt, jag tror att jag kanske har det lite senare. Annars tycker jag att det är en jättebra synpunkt. Precis, och när vi har gjort det här, när vi också då som Pelle sa har gjort utbildningen också, så är det ju dags att börja prata SO-index. De flesta av er har det säkert redan i flera olika avtal, men nu säger jag ju bara vad jag tycker att det ska vara. Det är nu vi pratar SO-index. Det är när vi har gjort våran grundkalkyl och när vi har gjort ett bra anbud. Då använder vi index för att på ett sätt framförallt reducera risk mellan köpare och säljare av transporter. Och kostnaderna upp, då får den som utför jobbet justera. Går kostnaderna ner så får jag också säljaren, eller får jag också köpa några transporter, en lägre kostnad. Och varför jag är som så här superövertydlig med det är för att ibland används det inte riktigt på det sättet, men index är ett verktyg för att se till att det vi har kommit överens om, alltså ersättningen vi har kommit överens om, följer kostnadsutvecklingen på några utpekade kostnadsslag under en avtalsperiod. För att liksom vara lika överens på dag ett som vi är på dag två, eller dag 10, eller år 3. Det är syftet med att använda SO-index. Och det här vet säkert många av er, men jag tänker ändå dra det. Transportindex.se. Där hittar ni allt kopplat till det här. Vi får in mätningar, anonyma mätningar som SCB idag gör från en mängd uppgiftslämnare. Det är några få kostnadsslag som bygger SO-index som då SCB mäter, och det tror jag de många vet, men det är typ drivmedel, personal, ränta, skatter, lite administrationskostnader, däck, servicereparationer, avskrivningar och några fler. Men det är de kostnadsslagen. Och koppla då tillbaka till det jag sa om det här med kostnadsdrivare. Det är inte någonting annat som mäts. Vi mäter inte någonting vad som händer i en affär. Vi mäter ju ingenting sånt. Och de är verkligen komplement till varandra. För det är ingen exakt vetenskap. Och det är inte heller tänkt att användas som grund för affärsuppgörelse. Det är ju ett sätt att få en kostnadsreglering som är oberoende. Och den står ju och faller på att både köpare och säljare tycker att det här är trovärdigt. Och det är ju det som har varit så jäkla bra med just den här produkten. Att den är trovärdig och etablerad på hela transportmarknaden. Och som sagt, det här vart ju jätteaktuellt under både pandemin och kriget i Ukraina. Där det blir ganska tydligt att ju oftare vi reglerar någonting så minskar vi våran risk. Gör vi det sällan så har vi ganska stor risk. Till exempel många avtal som kanske var till offentlig sektor där vi hade kanske till och med ett fast pris. Liksom vi får reglera förrän år 2. Då är det inte så kul att sitta en sits som vi gjorde 2020. Åren springer fort 2021, 2022. Alltså hög frekvens av justeringar minskar risken. Men det är också så att avtalslängden på ett pris påverkar också hur bra precision vi får av ett index. Ju längre avtal vi har, ju större risk är det ju att om vi gjorde någonting fel, antingen om någonting som Heinz pratade om i liksom år 1. Ju längre det avtalet sträcker sig, desto större
liksom, felmarginal får vi ju i och med att index bara jobbar med procent på det vi faktiskt satte år ett eller dag ett. Så att ju längre avtal vi har, desto liksom, mindre precision får man ju. Det betyder absolut inte att det är dåligt, men det betyder att man måste veta om det. Förändring enligt index för er som inte vet, det är ganska enkel matematik. Det handlar egentligen bara om att vad kostar det nu, vad kostade det då och vad har vi för förändring? Det är egentligen inte svårare än så, och det är inte här problemet ligger, men det är jätteviktigt att känna till att det är så det funkar. Det som jag tycker är viktigare än det är ju vad det faktiskt är som mäts. Här har jag kostnadslagen som jag nämnde tidigare. Och i min värld så är det väldigt svårt att som åkeri påverka de här delarna under en avtalsperiod. Absolut att man kanske kan ha någon bra deal på drivmedel, men jag skulle tro att den ändå kommer röra sig i samma riktning som drivmedelspriset i stort. Så att ha med det här till kunder, att men det är det här som vi mäter och det är det här vi reglerar. Allt annat är i affärsuppgörelsen. Och lite tillbaks till webbkalkylen igen också. Det här bygger ju på de typ transportserier vi har i SO-index. Som i sin tur bygger på men hur ser kostnadsandelarna ut i ett typiskt åkeri som kör rundvirke till exempel. Eller skogsråvara, eller partigods, eller regional distribution. Men det är jätteviktigt också att ni själva vet hur det ser ut i er företag med era kostnadsandelar. Och det har vi funktioner för i webbkalkyl bland annat. Där ni kan räkna fram och se, men så här ser det ut i mitt företag. Ni kanske inte kommer hitta ett index som stämmer exakt överens med era, men ni vet det. Det kanske gör att ni har chans att lägga ett ännu bättre anbud som passar liksom er verksamhet. Men ni vet det i alla fall. För typtransporterna, som jag sa, det här är ju ett sätt att få liksom kostnadsjusteringar på ett sätt som är oberoende. Och de typtransportserier vi har är ju upplagda så att det är ju som en typisk transport inom det området. Det kommer aldrig vara exakt samma för åkeri A som åkeri B. Men ni kanske har olika förutsättningar, ni kör i olika delar av landet. Vad det nu kan vara. Men det är ju en typisk transport inom det segment man har valt. Det här är de olika serier som finns. Det kommer ju mer och mer olika typer av drivmedel också i de här serierna. Diesel, HVO, LBG, el finns idag som typ transportserier på de flesta av de här. Och det kommer säkert bli mer där också. Men jag vill verkligen slå ett slag för dessa webbkalkyler återigen när vi pratar andra drivmedel än diesel. För än så länge så är det så pass nytt så att jag tror att det är där man måste göra det största jobbet snarare än att hämta hem det via index. Så. Men avtalet då? Det här är ju superviktigt. Får jag avbryta dig, Johan? Går du tillbaka till förra bilden där? Om jag förstår det rätt så innebär det här, i alla fall märken när man får väldigt mycket frågor och försöker hjälpa till, att när man går in och tittar på den här typtransporten, det är just en typtransport, det är ett slags snitt. Det första man ska göra då, det kanske titta då, precis som du säger, hur stor andel, det kanske bränslet här, hur stor andel av affären utgör faktiskt bränslet. Då ser man att man ligger snett där, för så kan det ju vara. Så kan det vara. Det är då man får tänka till lite grann. Det är då man får tänka till, och det är då det också är jätteviktigt att kunna argumentera för det mot en kund. Och det är då vi kommer tillbaka till, liksom, har du underlagen, så tror jag att jag har hört väldigt, väldigt många goda exempel på. Har man bara underlagen och kan visa på att, men jag vet inte vad det kan vara. Säg att du har helt andra andelar än den här serien för att du har satsat extra på någonting. Du har varit extra offensiv och satsat på, inte vet jag, nya fordon eller
kompetent personal eller vad det nu kan vara, som gör att du har högre kostnader än den typiska transporten i ditt område. Ja, men kan du visa det och motivera det till din kund och säga att vi har det här för att vi ska kunna leverera en extra bra tjänst till det. Då kanske man har större chans i affärsuppgörelsen att sätta rätt pris där. Så. Men absolut. Jag tycker att det är jätteviktigt att, alltså även saker man inte kan kanske styra över, att kunden verkligen vill ha. Men, nej, men det är det här vi ska följa. Men då måste man också som företagare veta vilka konsekvenser det får för mig, så att det inte blir en överraskning sen. Så att, jättebra inspel, Pelle. Men då blir det här ännu viktigare också. Det är ganska vanligt, och det kan du säkert hålla med om, Pelle, också, att vi får frågan att, men hur mycket ska jag justera med? Hur mycket ska jag höja? Och då vill man ju gärna ställa motfrågan, vad står det i ditt avtal? Och det är inte alltid helt såklart. För vissa är det supertydligt, men inte för alla. Så här vill jag verkligen bara skicka med. Jag förstår att det är jättesvårt i redan pågående affärer. Men i nya uppdrag, nya avtal, så ring oss eller gå in på transportindex.se eller läs mer om vad ska vi göra för att få in rätt saker i avtalet. Då blir det mycket, mycket lättare sen att bara undvika oklarheter, undvika diskussioner och känna sig trygg att vi gör ju på rätt sätt. Om ni kommer ihåg den här bilden som jag visade på den här enkla indexformen, så är det egentligen det här som händer. Vi kollar på, nu är det januari 2024, januari 2022. Index säger någonting i den blå cirkeln. Vi kollar vad är förändringen sen basmånaden när vi skrev på avtalet i januari 2022. Och vi får ut att förändringen är 5,6%. Det är väldigt, väldigt, det är ganska bra att kunna visa det här för både kunder och andra. Det här är det som har hänt. Det här är varför vi säger att vi ska ha 5,6% till exempel. Men jag vill också kunna prata en kort stund om DNT också, för det är förmodligen det vanligaste. Alltså DNT är egentligen en kortning för drivmedelstillägg, som också är egentligen ganska basic i sin grund. Alltså det är drivmedelsförändring gånger en drivmedelsandel. Men det jag vill skicka med här är ju egentligen, ska hoppa över den här, för den behöver vi inte ta nu. Att dels så finns det i transportindex.se. Följer man en typ transportserie, har man avtalat om det och har ett drivmedelstillägg, då är det den förändring som vi ser längst ut till höger på drivmedel. Jätteenkelt, men också väldigt viktigt att skilja på vad är liksom totala 4,2 i det här fallet, liksom totala förändringen på hela typ transportserien, men DNT av det här är bara 2,3%. Jag kommer inte hinna gå in i detalj på exakt hur allt det här hänger ihop, men jag tycker att det är jätteviktigt, och det vill jag skicka med om direkt ni får förslag om ändrade upplägg i drivmedelstillägg eller nya varianter. Om det är så att vi kör virke, så kanske man får ha någon typ av AR-modell och så vill man byta mellan det. Alltså, jätteviktigt att hålla koll på vilka konsekvenser det får om man ändrar upplägg och inte jämföra äpplen och päron. Och med det menar jag någonstans att ett drivmedelstillägg ska vara ett tillägg på drivmedelsandelen och har alltid en relation till grundpriset. Och det är ganska vanligt att vi får frågor om vad är DNT nu? Det kan man egentligen bara veta om man har avtalat om det och som sagt det i sitt avtal, för det finns inget generellt drivmedelstillägg som varken vi har eller någon annan, utan det måste finnas en relation till ett grundpris och den andel bränsle man har räknat fram. Och det får ni gärna, så att man har mer frågor kring det, så får ni gärna höra av er, men jag tycker att det är jätteviktigt bara att hålla isär vad som är vad. Så, men viktigt att ha en grundkalkyl för att veta att det pris som ni lägger täcker kostnader och genererar vinst. Men det är också viktigt att se över grundkalkylen med jämna och ojämna mellanrum vad förändrats. För
om jag ska försöka sammanfatta det här. Skillnaden på SO-index och SO-webbkalkyl. Alltså det är ju SO-webbkalkyl, vi gör efterkalkyler, vi följer upp. Det är där vi spårar kostnadsdrivare. På SO-index använder vi och justerar liksom låsta kostnader för liksom uppdraget eller avtalet. Och index kommer ju inte mäta många mil bilen rullat. Det gör vi kanske i SO-webbkalkyl. Och index kommer inte heller mäta hur många timmar personalen arbetat. Det följer vi upp i SO-webbkalkyl. Så de här två är superstarkt komplement, men de hänger ihop. Och ett index blir då beroende av liksom en bra grundkalkyl och ska ju inte kunna rädda ett dåligt grundpris, utan det gör vi då. Jag kör på så att jag hinner dra igenom. För nu har vi fortfarande bara räknat på jobb. Vi har kommit överens om ett index. Men det är ju egentligen inte förrän vi börjar följa upp någonting som vi faktiskt får veta hur det går. För som Heinz igen sa, en kalkyl säger ju bara någonting vad vi hoppas på lite grann och vad vi tror. Så att det är jätteviktigt att följa upp kalkyler. Inte bara följa upp bokföring, för bokföring kanske säger någonting om att, inte vet jag, om någonting stort händer på ett fordon under en månad, men den månaden kommer att se jättedålig ut. Men en kalkyl kanske är tänkt att funka över tid, och det har du då räknat med att ja, men år två så brukar det vanligtvis de här delarna på min bil gå sönder, men jag kan sluta över tid så jag vet att det är ändå okej. Bokföringen kan ju inte säga någonting om det. Uppföljningen också till att snabbt komma in på verkligheten och följa upp de mål vi satt. Och här tror jag att vi behöver jobba mycket mer med automatiska sätt att hantera det här. För det är ju som sagt, ni driver åkeriföretag. Så ni behöver det här enkelt och automatiskt. Jag ska se, det försvann en bild här för mig nu. Är det helt blankt för dig, Pelle? Nej, det nej. Står använda uppföljning och utvärdera. Ja, men snyggt. Perfekt. Nej, men så är det verkligen. Och här, återigen, Heinz, så jag tänker inte prata om vad som kommer finnas. Jag vill inte lova för mycket, men vi ser ju att det finns ju som en ganska stor potential att börja vi kunna följa upp uppdrag och börja följa upp hur det går i vår verksamhet. Kan vi följa upp hur många mil någonting har rullat? Och jag vet att många av er liksom faktiskt har info om vem som har kört vilken bil. Kan man kanske involvera personalen i att se att men, jäklar, din bil som du har kört den här månaden, den går så jäkla bra. Kan man på ett tidigt sätt sätta upp en sån struktur och faktiskt kunna följa upp det, så tror jag nog att de flesta chaufförer skulle känna sig väldigt stolta om de var en bidragande faktor till att åkeriet går bra. Men då måste man ha ett sätt att kunna följa upp det här. Och då kommer man måste liksom prata med en kalkyl eller någon, det kommer man måste kunna prata med ett lönesystem. Man kommer måste ha en struktur där man vet vem som har kört vilken bil på vilka timmar och kopplat till vilka uppdrag. Och det är därför jag tjatar om det här med data lite grann också. Att den strukturen måste finnas för att vi ska kunna göra den kopplingen också. Många har det, men kanske inte alla. Och det jag menar med att vi måste göra här för automation är ju, vi har gjort det här nu. Vi har tagit fram allting. Vi vet allting om våra rörliga kostnader. Vi vet allting om våra fasta kostnader. Vi har stoppat in i SO-webbkalkyl. Vi får en kostnadslista på vad allt kostar. Vi jobbar lite med index. Vi har en aktuell kostnadslista. Men jag känner inte riktigt att jag har tid att mata in det här. Ja, men då finns det tekniska lösningar. Det kommer finnas flera på att kanske hämta in kilometerdata från fordonet direkt in i webbkalkyl. Ja, men då vet jag hur mycket vi har rullat. Jag vet hur mycket ABC 1 och 3 har kört den här månaden. Perfekt. Man läser in arbetstid, kopplar det till både person och fordon. Stoppa in det i webbkalkylen. Men då vet vi också hur mycket arbetstid det gick på den här bilen. Vi vet hur lönsam den är. Och även om vi aldrig kommer hantera personuppgifter på det sättet, så kan man ju absolut koppla det till något anställningsidé eller så. Sen måste man också ha in intäkterna. Har man hela den här delen, då har man faktiskt
väldigt, väldigt bra på sitt företag. Och det här finns redan idag och det kommer bli ännu, ännu bättre. Men absolut, en viss uppstartsträcka. Men potentialen är, skulle jag vilja säga, enorm. Och sista benet. Jag kommer bara nämna det lite kort, för jag ser att tiden börjar rinna iväg. Men omställning och efterfrågan. Det här är ju den del som kanske gör att det känns ännu mer osäkert också. Alltså efterfrågan på att vi, eller åkerinäringen ställer om, är ju superhög. Jag tror inte att, jag tror många av er håller med om att betalningsviljan kanske inte alltid riktigt följer med den ökade efterfrågan. Men så är det också. Och då blir ju jobbet med, alltså kalkylarbetet blir ju ännu viktigare. När vi märker det. Vi måste kunna visa på att absolut, vi köper den här bilen. Den kostar dock 3 miljoner mer. Men vi kanske har lite lägre rörlig milkostnad när det går på el. Men liksom våra, vad det kan vara, räntekostnader är så här mycket högre. Så att vi kommer måste lägga ett annat pris. Och få kunna argumentera för att det här är konsekvenserna för oss. Snarare än att, för vi kommer kanske inte kunna svara på vilken bil ni ska köpa. Men vi kan svara att ni kan förklara med hjälp av de här verktygen för kunderna att det här är konsekvenserna det får för oss som företag. Men vi ser också att efterfrågan på er miljöpåverkan är superstor och kommer bli ännu högre. Och det är ju framförallt för att vi har fått nya direktiv från EU. Där någonting som har varit en del av, vad ska man säga, det interna arbetet där man kanske har jobbat med någon hållbarhetsrapport går till att bli helt plötsligt en integrerad del av transportaffären. Det har att göra med att de väldigt stora företagen får krav på sig att ha det här i sin redovisning. Och likvärt liksom i bokföringsbrott om man inte uppfyller det. Det gäller väldigt, väldigt stora företag, men det är ni som sitter på datan. Och det är där jag tycker att det blir en utmaning. Vi har ökade kundkrav, vi har företag som kommer att göra massa olika tolkningar och vi har massa nya regelverk, men vi kommer alltid hålla medlemsföretagens behov i första fokus. Sen försöker vi anpassa SO Klimatkalk utifrån att vara lyhörda mot vad är det kunderna frågar efter och vad är det regelverken säger. Och det har vi koll på, men det är fortfarande en resa att göra både för köpare och säljare av transporter för att få det här att funka på ett smidigt sätt. Vårt största mål är att det vi gör ska minska er administrativa belastningen för att jobba med klimatredovisning och att vi kan samla branschen på ett och samma ställe och göra samma sak. För det som Klimatkalk gör idag är ju framförallt ett hjälpverktyg för att redovisa hur mycket vi har förbrukat av någonting och vad det vi förbrukade hade för energiinnehåll. Och då redovisa det och dela med sin kund. Vi vet också att det kommer vara reduktion av CO2 som är det man kommer att liksom kräva mer och mer av i framtiden. Och det är vi rustade för och rustar oss för. Det här blir en upprepning, men det är det här vi vill göra. Vi vill underlätta för medlemsföretagen att jobba med det här arbetet, för vi vet att det kommer. Men vi vill också underlätta för transportköpare. För det känner vi går hand i hand. Behöver inte ta det här. Nej, men så här, vi har gått från vänster till höger egentligen. Från början så var det framförallt åkerier som använde så klimatkalk. Nu har det svängt över att det är majoriteten transportköpare istället. Och det säger mig någonting. Det säger att kraven kommer fortsätta att öka. Och jag vill bara skicka med att ju tidigare ni, även om ni inte har fått frågan av någon ens att redovisa någonting, hitta en struktur för det nu innan det kommer, så att ni har en chans att faktiskt påverka och styra över hur ni ska redovisa saker. De flesta har säkert fått det till sig redan, men det är ett kraftigt medskick, både för att kunna jobba med Fair Transport, stärka ert egna klimatarbete, men också
för att liksom, inte behöva ha för höga trösklar när kraven väl kommer. Jag hoppar hit och ser att tiden är bra. Nej, men det här vill jag bara sluta med. Det som kanske lät högtravande när jag började prata data. Jag hoppas att jag har förmedlat att egentligen prata om kilometer. Jag pratar om arbetad tid. Jag pratar inte om någonting som är speciellt komplicerat. Men det är ändå viktigt att fundera över, samla. För det kommer bli så mycket lättare både att jobba med kalkyler. Det kommer vara lättare att jobba med att argumentera för vilket index ni ska ha. Det kommer vara lättare att argumentera för varför liksom, ni kanske ska göra en affär av att kunden ska ha tillgång till data A, B eller C. Jo, men den har vi absolut. Men på samma sätt som att en transport kostar, så kostar det också att få tillgång till det. Ni kan jobba mer med analyser. Ni kan se samband i en verksamhet. Och ni kanske kan få större chans att jobba med prognoser och förutsägbarhet i ert företag. Och som sagt, det är helt omöjligt att gå på djupet i de här delarna på kort tid. Men använd våra verktyg, mejla, hör av er med frågor. Men framförallt, börja hellre än att avvakta. Det är mitt största medskick av alla. Jag tar jättegärna emot frågor om det så att man inte vill ställa dem nu. Vi hade en del frågor här. Vad jag tar med mig framförallt, det är väl också den här delen när man ska lägga in den, när man faktiskt räknar på ett jobb i webbkalkyl, att kanske inte alltid räkna på den där optimala körningen. Eller i vart fall så är det så att vi befinner oss ute i trafiken och saker och ting skit händer. Ja. Så är det, eller hur? Och då kanske man bör ta en liten höjd för det. Hellre att man gör det i kalkylen än att man laborerar med vinsten kanske. Kanske. Ja, vi får inte ge direkta råd, men så kan det vara. Sen hade vi, till att börja med var det Ronja här, är väl från Söderhamns LBC. Var det en generell fråga att du ville ha kontakt med någon från en central, en lastbilscentral, Ronja, eller var det? Jag vet att det finns någon som jobbar med det här på centralen. Du kan gärna slå på micken och utveckla det. Frågan, Ronja Klang. I annat fall så efterlyser Marika här en kurs för att lära sig att använda klimatkalk på ett effektivare sätt. Det är bra. Bra feedback. Det finns en del videos idag, men det kommer, alltså som sagt, det går väldigt fort. Och liksom, jag skulle säga att kraven, skulle någon ha frågat mig för ett år sedan vad man ska göra, så kommer det inte vara samma svar som jag är idag. Alltså det blir tydligare, men det går också väldigt fort. Och det känns som att kundsidan har vaknat men inte riktigt kommit på vad man ska fråga efter. Vilket såklart också påverkar vad vi har, vad vi kan hjälpa till. Så att vi håller örat mot vägen. Du såg Ronjas svar där, Pelle. Yes. Jättebra. Stort tack, Johan, för din dragning. Och glöm inte bort nu, precis som Johan och Pelle var inne på, det finns ju då små videosnuttar i webb, eller inne i transportekonomin, där ni kan gå in och titta på hur det ser ut med, ja, hur ni lägger in era uppgifter etc. etc. Så att börja nyttja de här programmen, precis som Johan sa. Och det är nog därifrån ni kan ta det vidare, och vi finns ju till er hjälp. Samtidigt som det bara slås en signal, så hjälper vi på ett eller annat sätt. Inte bara Johan, utan även vi andra inom Sveriges åkeriföretag kan en hel del om just transportekonomin. Då så, nu tar vi en kort bensträckare och är tillbaka 10.45 för nästa dragning. Tack ska ni ha så länge.
Då tittar jag på min klocka som jag inte har på armen. Och den är 10:45. Tack Johan, man blir väldigt nyfiken. Och just de här programmen som Johan Lundmark här tidigare presenterade kommer ju då att ingå i medlemskapet för de som inte har prenumererat på dem tidigare. Och vi kommer naturligtvis att gå ut med särskilda informationer just i de olika delarna. Webbkalkyl, klimatkalk, index. Det håller ju på löpande här också med Fair Transport genomgångar. Så gå in på vår hemsida och kolla upp det. Fredrik Sköder, välkommen. Ja, tack så jättemycket. Jag tänkte säga vad snygg du är, men det blir väldigt, jag tar ner lite grann det här juridiska och vi lägger det på en liten nivå så vi lättar upp det lite grann. Ja, men det är bra. Ja, men det är väl lite grann så tanken är med dagens dragning också, att det är liksom ingen utbildning i juridik på det sättet, utan här är lite status i olika områden som ofta är omtalade typ. Ja. Om jag säger så här då, det står ju skrivet så här, några fallgropar att undvika. Ja. Vad kan du göra? Hur kan du arbeta för att slippa dyra böter och sanktionsavgifter? Det här är ju en teaser så att säga, va? Mm. Försöksverksamheten med 4,25 ton. Yes, och den kommer jag att prata om idag faktiskt. Jag har valt att istället, sen vi gjorde den här inbjudan så har jag tyckt att vägarbetstidslagen, där har hänt lite grann. Så då tänkte jag, vi byter ut försöksverksamheten helt enkelt. Vi byter ut och klämmer in det där ifall vi hinner. Men en stor del just SAM, eller systematiska arbetsmiljöarbetet och Arbetsmiljöverkets kontroller. Stämmer bra det. Jag tänkte bara först fråga så här, ser man min skärm nu eller? Svar ja. Ja men vad bra. Aktuellt, intressant och allmänt och jag blev väldigt så här positivt överraskad. Det känns som att det drabbar mig på ett positivt sätt. Ja, vi får se om du är lika positiv om 45 minuter. Ja. Men, Fredrik, är det okej att jag bryter dig med frågor mitt i eller vill vi ta det efteråt? Det är helt okej att avbryta med frågor mitt i. Man får väl räcka upp handen och sådär. Men det jag tänker är väl som vanligt. Det kan vara svårt att svara på juridiska frågor rätt ut. Och ibland blir ju svaret ofta det beror på. Ja. Det finns många omständigheter som påverkar svaret. Så att mina kontaktuppgifter har jag lagt på sista bilden. Så då får man hänga med till slutet. Men ni kan ju givetvis hitta dem ändå. Men det bästa kanske är för att man har en fråga som är lite mer kopplad till sin verksamhet. Ofta vill man kanske inte stötta sig med bland 70 pers och ställa den frågan. Då kan man givetvis mejla till oss. Eller slå med en signal. Så att, men allmänna frågor om någonting otydligt, oklart, räck upp handen. Så ska vi försöka räta ut eventuella frågetecken. Ja. Och jag är ju den här extra tragiska killen, så jag och Thomas kommer kanske med lite inspel. Toppen, ordet är ditt Fredrik, varsågod. Tack så mycket, och tack så mycket för att jag får vara med på den här dagen, Pelle och Thomas. Och samtidigt får jag väl säga välkomna till min lilla del av den här dragningen. Och nu fick jag ju en liten intro här av Pelle, men Fredrik heter jag. Jobbat som jurist på Sveriges Åkeriföretag i 10 år. Som jurist och hanterat många av de frågor som vi ska gå igenom idag. Jag hade ett webbinarium för några veckor sedan och det som var sant då är sant idag. Så var man med på det webbinariet då kan man få lite repetition. Och jag tycker inte att det skadar, utan repetition är ju kunskapens moder som man brukar säga. Men som sagt, som jag sa här inledningsvis, vi ska prata lite vägarbetstidslagen också. Och det är vanliga fallgropar för åkeriföretag och min magkänsla eller min erfarenhet är att många åkerier är jätteduktiga och man gör 99% av det som krävs och så lämnas det några luckor öppna och där finns det ganska dyra böter. Så min förhoppning är ju genom att prata och mala på om de här grejerna att det växer en liten tanke hos er och sen så skjuter man igen den här sista procenten och riskerar inte de här dyra böterna. 45 minuter tror jag att det kommer ta. Jag hoppas att ni har något gott i muggen. Och räck upp handen ifall det kommer någon fråga. Så här har vi då det som de kommande 45 minuterna ska handla om. Lite reklam inledningsvis självklart. Det är obligatoriskt om Sveriges Åkeriföretags juridikavdelning. Sen ska vi prata om arbetsmiljö.
Vi ska prata om överlast och då särskilt dispanstransporter. Kör- och vilotider, vad är status nu i de kontrollerna? Det har ju varit väldigt mycket prat om kör- och vilotider genom alla år. Och nu är det lite mindre prat. Vad beror det på? Är det inga kontroller? Är det inget problem längre? Eller är det andra problem? Och så har vi vägarbetstidslagen då, som sagt. Juridikavdelningen på Sveriges Åkeriföretag består av 5 jurister. Vi är 4 stycken i Göteborg och en i Stockholm. Och vi servar ju alla regioner, om man säger, hela landet. Och vilka är vi då? Jo, Fredrik Engström är juristen som sitter i Stockholm. Och övrigt har vi Petra Eklund Ålström som är vår chefsjurist. Sitter i Göteborg tillsammans med Daniel, Sandra och jag själv. Och som medlem hos oss, det vill säga ni som är med här, är ju medlemmar, hoppas vi. Då har man ju då en kortare kostnadsfri konsultation. Så man kan alltid slå oss en pling. Och kan vi svaret på rak arm, då är det ju jättebra. Då får ni det med en gång. Är det någonting som är lite mer omfattande, låt säga att en avtalsgranskning, ja men det har vi inte egentligen möjlighet att ta då inom den här kortare kostnadsfria konsultationen. Då kan man ju helt enkelt anlita oss för att kika på det. Och det kan ju vara avtalsgranskningar, det kan vara upprättande av avtal, det kan vara tvistemål, ofta är det verkstadsjuridik. Det kan vara att man behöver aktieägaravtal, man kanske står i ropet att göra någon typ av generationsskifte. Jättebra att stämma av lite grejer först kanske. Kör- och vilotider, arbetsrätt, överlast, vägarbetstidslagen, ja, you name it. Utbildningar håller vi också i givetvis och så har vi även koll på de här allmänna bestämmelserna. Bulk, slam, alltrans och med flera. Så, då hoppar vi in i arbetsmiljö. Och vi noterade ju för många år sedan, eller på så här, men låt säga att det är ett år sedan, att det var en uppgång i antal arbetsmiljöärenden, folk som ringde till oss och ställde frågor. Och för, låt säga, 3-4 år sedan, då hörde folk av sig till oss angående de här med obesiktad bakavlyft och sanktionsavgifter kopplat till det, den typen av ärenden. Här var det lite mer kopplat till att det har varit någon från Arbetsmiljöverket ute och kollat och tittat och sen att man helt enkelt fått ett ärende som är egentligen något annat än att någon har kommit och kollat bakavlyften och så sticker de. Så ja, det fick ju oss att fundera och ni såg ju kanske då artikeln som vi la ut för någon eller några månader sedan och då visade sig här att Arbetsmiljöverket, de har genomfört 630 inspektioner på 400 åkerier, så några har ju då blivit flera gånger kan man säga. Men det är också andra transportföretag och det resulterade att man fann 700 brister som ledde till åtgärder till krav. Det var helt enkelt någonting som var så pass illa, om man får sätta det i citationstecken, att de började vidta någon åtgärd. Nu har inte jag klickat fram det här. Och det man ska ha med sig, de här kontrollerna som genomförde, det var egentligen en riktad insats i förhållande till byggbranschen kan man säga. Och fokus var då lastning och lossning, eftersom det är ett moment där de har sett att man gör de här anmälningarna till Arbetsmiljöverket, så har de ju sett att det är ganska vanligt att det är just då det sker olyckor. De som har blivit kontrollerade, de här 400 åkerierna med flera då, hade ungefär eller mellan 5 och 50 anställda. Så det är ganska representativt av liksom lite mindre och medelstora åkerier. Och kontrollen höll på ungefär ett år då, den här riktade insatsen. Så det var september 22 till december 23. Och Arbetsmiljöverket, nu står det så här, arbetsgivaren har inte tillräcklig struktur. Det är inte jag som säger det, utan det är Arbetsmiljöverket som drog den slutsatsen. Att de som har kontrollerats har inte haft tillräcklig struktur att förebygga risker som kan leda till att arbetstagarna helt enkelt inte skadar sig. Eller blir sjuka av arbetet. Ja. Och nu blir det upprapande av lite siffror. Så vad var det då de hittade? Jo, 3 av 4 inspektioner ledde till krav på åtgärder. Och det vanligaste var helt enkelt systematiska arbetsmiljöarbetet. Någonstans grundkärnan i arbetsmiljöarbete. Det var inte bra i 3 av 4 inspektioner.
Och det finns ju olika delar av det. Jag ska gå igenom vilka delar finns det i SAM. Det är klart att på en sån här dragning kommer vi inte kunna gå igenom allt hur man ska jobba och så. Men ni som vet, otillräckliga riskbedömningar är ju ett av kraven. Och det var alltså då 23% av de här krav på åtgärderna var att man inte hade gjort riskbedömningar av momentet lastning då exempelvis. Eller lossning. Rutiner för systematiskt arbetsmiljöarbete var 18% och åtgärder och handlingsplaner saknades då i 14%. Vilket är ganska tydligt att det systematiska arbetsmiljöarbetet, 3 av 4 inspektioner, fann att det här inte var tillfyllest. Och jag ska gå igenom lite exempel lite senare i det här avsnittet som visar på varför är det viktigt att ha det då. Inte minst för att förekomsten av ett sånt leder ju förhoppningsvis då till färre olyckor. Men det påverkar ju också risken för att dömas för brott då mot, som exempelvis arbetsmiljöbrott. Ja, så min slutsats eller Arbetsmiljöverkets slutsats var ju att branschen har ett ganska stort arbete framför sig. Och det här speglar lite grann det vi har sett. Och som sagt, temat för den här dagen är ju dyra böter och sanktioner. Och det kan bli en följd av om man inte följer det här. Och framförallt så riskerar ju personal att skadas. Och det är väl egentligen det allra viktigaste, att man vill undvika just det. Ingen ska skadas på arbetet. Ja, men när vi säger arbetsmiljöarbete och systematiskt arbetsmiljöarbete, som är en munfull att säga, vad betyder det då? Jo, så det finns ju en föreskrift som säger att alla ska ha ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Och det i sig innehåller i grova drag 4 delar. Och det är det som står på bilden här. Det är kontroll, undersökning, riskbedömning och åtgärder. Och det ska vara alla arbetsmiljöförhållanden. Det kan vara psykosocialt och det kan vara rent fysiskt. Och den här AFS:en, Arbetsmiljöverkets författningssamling, den heter just systematiskt arbetsmiljöarbete. och det betyder just att man ska göra de här grejerna. Och som man ser i den, jag vet inte om det syns så himla bra. I den så finns det exempelvis vad man behöver göra då. Det är där undersöka arbetsmiljön finns, utreda ohälsa och olyckor, bedöma risker och så vidare. Att man ska ha en policy, man ska följa upp varje år. Så det är olika typer av ingredienser i ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Men det som de hade slagit ner på Arbetsmiljöverket då, det var ju egentligen de här kärngrejerna. Att man inte hade de här dokumenten på plats. Och det ska jag väl också säga. Många gör det här och gör det väldigt väl. Men dokumenterar man det inte som man ska, då är det som att man inte har gjort det alls. Så att det är väl det som egentligen är. Det var det jag menar med de här 99%. Det är mycket möjligt att man har selar, man ger instruktioner, så här ska ni använda dem, ska ni upp på ett tak, tänk på detta. Men saknas de här grunddokumenten och så hittar Arbetsmiljöverket ens anställd uppe på ett tak utan fallskyddsutrustning. Ja, då är det ju svårt att komma ifrån det. Jag tänker så här, Fredrik. Nu får du rätta mig om jag fel. Men för ett 10-tal år sedan så var det mycket det här att det var inspektörer som var lite grann mer riktade mot vår bransch, och det var det bakavlyfter och det var kontroll av truckar och man kontrollerade lastning och lossning. Medan nu har man anställt mycket folk och precis som allt i övrigt i samhället, dokumentation och att ha koll på sina grejer, det är mycket det man tittar på, eller har jag fattat fel? Du har fattat helt rätt, Pelle. Och man kan väl säga att det var väldigt riktat så som, precis som du var inne på, truckar eller så. Men det är ju ganska specifika grejer. Det här är ju väldigt mycket bredare. Det här är ju någonting som alla ska ha. Och jag tror att det är en annan approach, för att om man har ett systematiskt arbetsmiljöarbete, ja, men då kollar man ju hur exempelvis truckar. Ja, men hur ligger man till med det? Det är inte så att man bara fokuserar på truckar och bakavlyftar och så struntar man i allt annat. Utan har man systematiskt arbetsmiljöarbete så följer ju resten med. Och det är så jag tror att de har resonerat. Visst, det är lite annan approach från deras sida. Men den är lite mer, den träffar lite fler kanske då. Ska vi ta lite exempel, tänker jag. Nej, först ska vi säga så här. Ja, men vad händer då ifall man inte har ett systematiskt arbetsmiljöarbete? Får man en företagsbot? Får man en sanktionsavgift? Vad är skillnaden?
Är det ena för ett brott? Ja, svaret på den frågan är ja. Men det finns ju väldigt många olika föreskrifter. Så det är svårt att säga exakt vad resultatet blir utan att man kikar på de här föreskrifterna. Men om vi tar ett exempel så är det bakavlyft. Det är någonting som kan leda till sanktionsavgift om man inte har besiktigat den i tid. Lyftanordningar som inte är besiktigade. Det kan vara, som var inne på, arbete på höjd utan skyddsutrustning. Det kan bli sanktionsavgifter av det. Och sanktionsavgifterna är ju objektiva. Så det krävs inte uppsåt för att fällas till ansvar. Utan har en sak inträffat, då är förutsätts det att det kan inte hända på ett annat sätt än att man varit oaktsam. Och därför är det just besiktningskrav som är överskridit. Det förutsätter man att, ja, men då har man åtminstone varit oaktsam. Man kanske har gjort det uppsåtligt, men det spelar ingen roll. Och jag ska gå igenom ett sånt ärende om en liten stund. Men vi leker med tanken då, den otrevliga tanken att en olycka har inträffat. Så någon ramlar ner från en obesiktad bakavlyft. Blir det då sanktionsavgift? Nej, utan här börjar man då titta på. Så om en anställd dör eller skadar sig, då kan man ju dömas för arbetsmiljöbrott. Och när jag säger man så är det lite oklart faktiskt vem som hålls ansvarig. Men oftast blir resultatet att företaget hålls ansvarigt genom en företagsbot. Det finns också möjligheter att hålla personer på företaget ansvariga ifall de har brustit i avsevärd mening då. Men huvudregeln är någonstans företagsbot. Och det är ju i följd av det här arbetsmiljöbrottet. Så när man pratar om brott, då brukar det ju vara helt enkelt att man ska ha begått ett brott. Det gör man ju antingen med uppsåt eller att man har åsidosatt vad som följer av arbetsmiljölagen. Exempelvis systematiskt arbetsmiljöarbete. Har man inte ett sånt och någon skadar sig, ja, då är vi nära till att ett arbetsmiljöbrott har skett. Har man haft det systematiska arbetsmiljöarbetet, men kanske inte identifierat just exakt risken eller någon. Men olyckor händer. Det är inte det som är målet med det här, utan det är minimera risken. Och har man försökt minimera risken, ja, nej, men då kanske man inte hålls ansvarig för brott. Så därav vikten av det systematiska arbetsmiljöarbetet. Och det är de här, precis som jag var inne på, riskbedömningar, man har rutiner, årshjul för skyddsronder och sådana saker, åtgärdsplaner om någonting händer, eller åtgärdsplaner för att åtgärda brister man har hittat, handlingsplaner i följd av riskbedömningar. Vad gör man ifall någon spiller frätande syra på sig? Och vi kommer till det exemplet alldeles strax här. Och har man gjort det, då kanske det är så att man inte hålls ansvarig för arbetsmiljöbrott. Och några exempel då på hur det kan se ut och gå till från de ärenden som vi har hanterat. Och då var omständigheterna sådana att det var en olycka vid lossning och det var en frätande lösning som var natronlut. Och personen, egentligen föraren då, eller chauffören, han fick det på sina kläder och skor. Och omgående så hoppade personen in i en dusch som var. Det här hände på vintern och då var ju vattnet i den här utomhusduschen. Det var iskallt. Så det blev en ganska kort dusch. Och sen åkte personen till åkeriet. Där pratades om vad som hade inträffat. Han nämnde där att han försökte spola den här slangen och det hade skvätt på honom. Och då fick personen åka till sjukhus. Och trots att, jag menar, han fick det här på sig, han hoppade in i duschen, det var inte akut på något sätt. Sen kom han till åkeriet, han åkte in. Ja, det visade sig att det här lutet har ju frätt sönder huden ner till muskelns bindvävhinna. Så att han var tvungen att göra hudtransplantationer då. Och ja, uppenbarligen hade ju en olycka hänt, det var på arbetsplatsen. Så åkeriet misstänktes då för arbetsmiljöbrott. Och det här gick ganska långt. Så det var förhör med polis. Och inledningsvis hade man väl sagt någonting i stil med att det här var inte någonting vi hade förutsett eller någonting sånt där. Så polisen spann ju vidare på det och tänkte att de här har ju inte gjort något systematiskt arbetsmiljöarbete. Och sen när det väl kom ganska sent i processen, då kom vi in och så fick vi möjlighet att prata med åkeriet och visa det enorma systematiska arbetsmiljöarbetet man gjort, de här riskvärderingarna, att man hade, polisen ville påstå att man hade fel skor, men då visade sig att i förhållande till just den här frötande lösningen, då var den typen av stövlar som personen hade, det var rätt skor. Så man hade tänkt på alla de här grejerna. Beloppet som diskuterades var egentligen företagsbot på 300 000 kronor.
Och man kan ju tycka i förhållande till personen som skadas så är ju det hemska i den här storleken. 300 000 är inte några astronomiska summor, men det är jättemycket pengar. Men det är klart, i förhållande till att någon låg på sjukhus och fick transplantera hud och så vidare, så hade det här beloppet kanske kunnat vara ännu högre. Det är väl egentligen dit jag är på väg. Men i och med att man la fram allt det här underlaget så lades den här utredningen ner. Och så fann man att inget brott hade inträffat då. Så det var ett av ärendena. Jag tänker att ibland är det bra att prata om illustrativa exempel från verkligheten. Och då har jag ett till. Och där hade vi en kanske lite mer vanlig sak som inträffar. Och det är en helt simpel fallolycka. Vi hade alltså då en olycka där en person klättrade upp lite grann på en stege. Och den var inte särskilt hög. Men det var tillräckligt för att arbeta på höjd. Så den var över 2,5 meter då. Och företaget aviseras då om en tänkt företagsbot för arbetsmiljöbrott om ungefär 100 000 kronor. Och det som hade hänt var att personen skulle klättra upp på stegen för att sätta på en krok. Han skulle inte skära sönder, men det var en sån här stor säck som hängde med salt då, som hovrade över saltbollen, och så skulle man på något sätt fästa en sak där i. Exakt vad som har hänt, där går meningen isär lite grann. Poängen är i alla fall att personen i fråga tappar fästet från den här stegen, ramlar baklänges och bryter armen och får kompressionsskador, egentligen frakturer då, i ryggen. Åkeriet hade då inte gjort en riskbedömning av arbete vid den här typen av lossning. Man hade inte det dokumentet på plats i alla fall. Givetvis hade man ju pratat med en anställd. Man klättrar inte upp på stegar och sådär. Det kan vara farligt. Jag tror att personen i fråga hade personlig, alltså sån sele i bilen, men hade inte använt och så vidare. Men vi argumenterade då för att det inte skulle vara en företagsbot i det här fallet. För att det finns en bestämmelse om sanktionsavgift om man bryter mot vissa bestämmelser. Och om personal tillfälligt arbetar på stege, och så har man inte brutit mot några sådana regler som säger vi tillfälligt arbetar på stege, då blir det inte frågan om sanktionsavgift. Och då ska det verkligen bli fråga om att man har begått ett brott, om man har ju följt de föreskrifter som finns. Och tur, otur, slumpen, skicklighet kanske, vem vet. Men det här ledde i alla fall till en nedläggning av ärendet. Och jag tror inte man ska ta med sig att då behöver man ju inte någon riskbedömning. Utan hade man gjort en riskbedömning så kanske det inte ens hade blivit en diskussion, va? Eller så hade det inte hänt. Men det ärendet lades ner i alla fall. Och det var ett gott utfall. Sen hade vi ett ärende som egentligen handlar om sanktionsavgift då. Och det här illustrerar hur hårt det är. Vi hade en åkare vars anställda då ute på en arbetsplats klättrar upp på en ställning och sen därefter upp på ett tak. Och då kom Arbetsmiljöverkets tillsynsman där och kallade ner alla så här, och där uppe är du på taket, så kallade ner personen. Den här ställningen var grönskylten, vilket gjorde att personen i fråga fick någon slags tanke om att jag kan vara på ställningen. Sen fanns det inga andra skyltar i förhållande till vad man fick och inte fick vara. Så man klättrade upp där och sen klättrade man upp på taket. Och då fanns det ingen skyddsutrustning på taket. Det är lite svårt att veta det innan man hoppar upp liksom. Så det var ganska mycket otur i det här. Och där blev det fråga då om en sanktionsavgift. Beloppen för de här sanktionsavgifterna är egentligen lite irrelevanta. Just det här fallet blev det 50 000 kronor. Men det kan ju bli mer. Och det för att det är baserat på hur många anställda man har. Så är man ett större företag så blir det en sån sak dyrare. Och är man ett mindre företag eller färre anställda så blir det lite billigare. Men här blir det alltså då 50 000 kronor. Och man kan argumentera hur mycket som helst för att det sitter en skylt på den här ställningen. Och att den anställde visste vad att han inte får hoppa upp där. Men Arbetsmiljöverket, de skriver sin rapport egentligen sen som de går vidare med. Och så sa de att det spelar ingen roll att en anställd agerat mot bättre vetande, för här är ett objektivt ansvar. Så där blev det 50 000 kronor ungefär. Frågor på det? Pelle, har du någon fråga? Vad jag sitter och funderar på nu.
Jag har själv varit lite inblandad i det här systematiska arbetsmiljöarbetet. Då fanns det olika gränser så att säga. Att 50 personer skulle man vara i verksamheten. Och så tror jag man ska ha någon dokumentation där det är 10 pers. Och så tänker jag att böter, arbetsmiljöbrott här. Om vi pratar skillnaden här mellan sanktionsavgift och straff i den meningen. Fängelse. Så du får siffrorna 10, 50 och sen fängelse. Så får du... bolla med dem lite grann. Ja, nej men alltså det är klart att vi kan väl säga så här, hur ofta döms någon till fängelse i följd av ett arbetsmiljöbrott? Det är väldigt väldigt ovanligt. Ofta är det ju mycket, jag tror det är 10 miljoner kronor ute efter som är högsta beloppet för en företagsbot, och 5 000 tror jag det är, kronor alltså, är det lägsta beloppet. Eller fängelse. Nu är det ganska ovanligt och det får nog vara fråga om ganska systematiskt och att man verkligen struntar i det, och att det inträffar, även när det inträffar dödsolyckor, exempelvis i gruvor och sådär, så är fängelse ganska långt bort, för att det är svårt att pinpointa en specifik person att hänga för det här. Det är inte uteslutet att någon döms även till exempelvis dagsböter, att man håller någon vd ansvarig eller liknande. Det är också ganska ovanligt, men det finns en risk för det. Så kan man säga. Så det är viktigt att ta med sig det. Men det är lite exempel ur verkligheten. Några ärenden som vi har haft i närtid som gäller just detta. Och ja... Som jag sa från början, jag tror att jättemånga har ett väldigt bra arbete med just systematiskt arbetsmiljöarbete. Men det haltar kanske betänkligt på vissa områden. Och då framförallt dokumentation. Och är det något ni ska ta med er här, så ja, men dokumentera alla åtgärder man vidtar. Få till riskbedömningar på alla moment. Även ifall man tänker så här, men det är väl ingen risk med det. Nej, men dokumentera du att man har bedömt risken som låg då. Och har man bedömt risken som låg och det är en liksom vettig bedömning av risken och sen inträffar en olycka, då har man heller inte kommit fram till någon åtgärd. Ja, nej men då kanske det må vara hänt. Är det så att man bedömer risken som låg när någon ska klättra upp på en stege utan fallskyddsutrustning 8 meter? Nej, det kanske är en medelrisk då. Vad kan man göra för att minimera det? Ska man vara 2? Ska man ha utrustning med sig som man använder? Ja, ni förstår. Jag tror att ni är väldigt långt i det här, men i och med att 75% av alla som kontrollerades fick nedslag på just systematiska arbetsmiljöarbetet, då har inte jag något annat val än att säga, ja men det här får vi nog jobba lite på. Nej, men jag tror så här Fredrik, att man är väldigt mycket inne i sin verksamhet och då många olika delar att hålla reda på. Men att ha ett bra systematiskt arbetsmiljöarbete, det gagnar ju, skulle jag vilja säga, affären i slutändan. Så att därigenom så får vi kanske liksom vinkla det här lite grann till att man får koll på sina grejer. Och jag ser ifrån chatten här lite grann också, så har... Heinz lagt upp någonting. Nu ser inte jag faktiskt din bild här. Ser du den bilden där i chatten, Fredrik? Men kontentan av det här i alla fall att efter det här då så har man sett ett ökat intresse då för till exempel kursen Säkra lyft. Och det är klart, man vill ju ha sina medarbetare med så länge som möjligt. Och ja, det är ju ett väldigt seriöst intryck om man som arbetsgivare tar på allvar allt som gäller arbetsmiljön, självklart. Det tror jag kan vara en, vad ska vi säga, det är inte alltid lätt att få personal, men är man då en och behålla personal, och vi pratar om förarbrist och sådär, men lägger man upp det här som ett lite mer fokusområde, då kanske det blir lite lättare också. Så att det är bra på många olika sätt och vis. Heinz, kanske. Ja, ursäkta, jag kommer in så här, men ni ser inte blanketten tydligen jag skickade över. Alltså, vi tog fram en blankett ihop med våran säkerhetsrådgivare som är grundad på AFSEN 2006:1. Och det gäller kontroll och riskbedömningar, det vi pratar om. Den mallen, den använder vi idag. Vi köper alltså in blockvis med sådana här till alla våra kranförare. Nu börjar man använda även den här i andra sammanhang, även om man inte måste. Men det viktiga tror jag det är att vi redan i skolan instruerar lärare och elever vad det är som väntar där ute.
Därför att alltså det här är en överraskning. Sen de började med kontrollerna 2023 och avslutade dem här i somras, så har det ju varit jäkla rössel. Får de göra så här och varför och sånt? Ja, men, och så får man då förklara för dem, men det här är ju gammal lag, det är inget nytt. Eller? Det här ska ni kunna. Det är er skyldighet om ni har anställda framförallt att göra det här, eller om ni själva håller på. Så att man liksom, alltså vi får hjälpas åt helt enkelt att hotta upp branschen och se till så att vi inte hamnar i det läget där kunderna undrar vad fan håller de på med. För kunderna vill inte bli involverade i det här heller. För de kommer ju också kanske få på sig Arbetsmiljöverket i sin tur. Varför ja, beställer ni den här typen av transporter? Nu tog jag i lite, men det förstår jag tänker att vi får skylla oss lite själva för att vi inte har varit tillräckligt duktiga på att kratta manegen, brukar jag säga. Så att gör vi rätt från början och se till att de här nya eleverna som kommer ut och kör får rätt instrument och kunskap om det som gäller och råg i ryggen. Och det är där vi kommer in nu. Jag pratade med skolan nu på morgonen här nu när vi hade pausen. Han ringde mig och det roliga var att han pratade precis om de här grejerna. Och då sa jag till honom, jag kommer delge dig de här inspelningarna så ni kan använda era som lektionsmaterial. Så det är det här vi gör nu. Det här ska vi still och sprida bland våra skolor. Mm. Alla skolor. Ja, men bra inspel, Heinz. Ja, tack. Nej, och precis som Heinz är inne på, just den här insatsen den här gången var ju någonstans fokus på byggarbetsplatser. Och bara en sån enkel sak som att lossningsplatserna har bedömts olämpliga. Det är ju ändå någonting som man kan förväntas styra lite grann. Men ibland är det väl så att man åker ut och så gör man som man blir tillsagd, för man vill inte vara till besvär. Får man upp det här på bordet, att menar, hela den branschen har fått luppen på sig och vi har fått luppen på oss i själva åkeribranschen. Och, ja, nej, men då kanske det inte är lika hög tröskel att peka så här, men kan vi tänka lite här innan vi börjar lossa liksom. Ja, så att det är jättebra. Ska vi... Ja? Jag får bara tillägga en grej där. Jag pratade med Fosberi faktiskt som har haft Arbetsmiljöverket hos sig, och just det här företaget har även då också då inskrivna i Fair Transport. Och i Fair Transport så finns det ju också en del av det här systematiska arbetsmiljöarbetet, och där har du även då dokumentationen, och använder du den på rätt sätt så klarar du väldigt väldigt bra genom en sån kontroll. Så det kan man ju också ha med sig, att titta igenom då, är man inte medlem i Fair Transport så kanske man ska gå in och titta på hur fungerar det här egentligen, för det är ju ändå en hållbarhetscertifiering. Absolut. Ja, nej, men för den här gången så går vi vidare från arbetsmiljö, men som sagt, jag tror att det är viktigt att vi inte låter den falla, inte glömska, men vi får hålla fokus på den under en period här. Dispenstransporter är det egentligen jag tänkte att prata lite grann om nu. Och då är det i förhållande till överlast, eller ja, överlast i förhållande till dispenstransporter. Och bakgrunden till hela den här diskussionen egentligen kring dispenstransporter, jag ska förklara lite mer om det om en stund. Men det är ju att dispenstransporter förr, då var dispenserna utformade på ett visst sätt. Och då var inte dispensens giltighet avhängig exempelvis vikterna, att man följde dem. Och det ledde till att... ja, överskred man dispensvikten med låt säga ett ton, ja, då fick man överlast på ett ton. Inga konstigheter. Sen har Trafikverket ändrat sina dispenser, så nu är dispensens giltighet avhängig att hela dispensbeslutet följs. Och det omfattar ju allt om med lampor och hastigheter och broar och färdvägar och alltihopa, men givetvis också exempelvis axeltryck. Och så ett axeltryck som överskrids kan bli jättedyrt, även om det är bara marginellt, vilket är det här exemplet som jag ska visa då. Så. Och ett ärende som har legat på mitt bord, det lever fortfarande, men jag tänker det är ett aktuellt ärende, så då är det lika bra att dela med sig av det. I det fallet så var det ett dispensbeslut där det uttryckligen står då att dispensen är avhängig att alla villkor i dispensen följs. Okay. Och där stod det då att axel 2-5 fick ha ett tryck om 40 ton ungefär. Och det var överskridet med 800 kilo. Och den tillåtna bruttovikten alltså då, enligt dispensen, var
över 110 ton. Och det var man inte i närheten av, utan man vägde väl någonstans 104 kanske. Så bruttovikten för ekipaget var inte överskridet, men axeltrycket var överskridet med 800 kilo som sagt. Och i och med att man inte har följt de här dispensvillkoren, då faller dispensen helt. Så istället för 800 kilo tryck så blir det ju från att man räknar bruttovikt från vägens bärighetsklass som om att ingen dispens fanns. Och i det fallet blev det då ungefär 200 000 i överlastavgift. Och nu, det går inte att dra någon parallell riktigt i och med att det är axel 2, 3, 4, 5. Så det är fyra stycken där i kombination. Men hade man tänkt att det är en axel, överskrider man ett axeltryck med 800 kilo ungefär i vanliga fall, då ligger man någonstans på 5 000 kronor i överlastavgift. Så det är 4 000% dyrare ungefär. Och det kan man ju definitivt ha synpunkter på. Är det rimligt att det är så här? Och det är ju givetvis viktigt att vi tar hand om våra vägar. Och just nu är det så här reglerna tolkas. Och vi kämpar ju på då i domstol och på andra sätt för att få till skäliga nivåer på avgifterna. Det går ju exempelvis att tänka sig att man i lagen om överlastavgift skulle få till någon slags, låt säga, där finns det en skälighetsbedömning. Och att den skulle träffa den här typen av situationer när man väldigt måttligt har överskridit dispensbeslutet. Men det är alltså då extremt viktigt att läsa dispensen noga. Och är det så att man ligger nära, jag vet att det här är enormt svårt, men när man räknar på alla möjliga sätt med tricks och är det så att man riskerar att vara nära att ett dispensvillkor överskrids, då får man ju med sig att den här transporten blir plötsligt väldigt riskfylld. Kanske 200 000 kronor då för bara några kilo. Och även om Trafikverket inte är så glada i att ge lite gummisnoddar i det här och ge ett beslut som tar höjd för att man ska vara inom den, så får man, ja, man får försöka extra mycket nu, ifall man, säkert om man vet då vad det kan leda till. Så det är min förhoppning att med vetskap om de här riskerna så kanske man stannar upp lite grann och inte riskerar att få extremt höga böter. Att man är extra noga när man lastar så att godset är placerat på rätt ställe. Ni vet alla de här grejerna, men alla tror inte vet att 800 kilo för ett axeltryck kan leda till 200 000. Så det är något jag vill skicka med er. Nu ska vi lämna överlast. Det var bara vi skulle bara doppa tårna i överlast nämligen. Frågor på det, Pelle? Hur tror vi att det kommer att gå framöver då? Så här. Nu fick du en sån här generell fråga som är sådär. Ja, nej men tidigare så har det ju varit exempel då, ifall man har kört med för kort dragstång. Då har man ju regelmässigt sagt, okej, men vänta lite här nu. Har man för kort dragstång, då får man köra med 16 ton. Har man en längre så får man köra med 60 ton. Räknar man från 16 ton, det blir ju 100 000. Och det här står även i trafikkommentarerna, liksom, om man tänker, det är nästan som en rätt källa. Att då blir det ju 100 000-tals kronor i överlastavgifter. Och det är ju oskäligt i förhållande till en kort dragstång. Jag tycker det här påminner mycket om det. Samtidigt har ju domstolarna nu i flera omgångar dömt ut överlastavgifter på 100 000-tals kronor i följd av att dispensbesluten inte har följts, att de då har fallit. Så just nu är vi lite grann, vi har gammal praxis som talar för att det borde vara på ett visst sätt. Sen har vi ny praxis som säger att ja, men 195 000 eller 200 000 eller vad det nu än må vara, att det är rimligt. Så vi får fortsätta trycka ärenden genom domstolarna och se ifall någon fångar upp våra argument och säger, men vänta lite här nu. Eller om det är det är den här nya ordningen, och då får man ju ta en annan väg, kanske genom lagstiftningen och försöka justera den. Alternativt så är det ingen som vill göra det, och då är det här den nya ordningen som gäller. Och jag tänker så här, att för att ni ska ha case att arbeta med, det behöver kanske inte bara vara överlass, så kommer det mer och mer. Vi samarbetar ju till exempel med Coolix, ett av våra förmånsföretag eller förmånsavtal som vi har med dem. Alltså det här med att man kan dels arbetsmiljödelarna, där att man lägger in då avvikelserapporter direkt, man kan notera kanske redan direkt då en
Överträdelserapportering kan ju vara allt ifrån kör- och vilotidsregler eller vad det än må vara. Det här är väl någonting som liksom på något sätt för att ni ska kunna ha arbeta med, så hur uppfattar du det här nya, förstår du vad jag menar? Man får det här samlat. Det är jättebra ifall det samlas. Alltså då får vi ju en helhetsbild över vad, alltså, vi behöver ju höra vad åkarna råkar ut för. Annars så är det ju svårt för oss att bilda oss en uppfattning om nuläget. Nu har vi ju ganska mycket exempel på just de här områdena. Arbetsmiljö, överlast, kör- och vilotider och så vidare. Men det är klart, det kan absolut vara så att man bara drar ett meddelande till oss på något sätt. Där vi får info om, vänta lite, jag har också råkat ut för det här. Ja men bra, då vet vi. Det här är inte en enskild händelse. Och det här vet vi ju nu med överlastavgifterna i förhållande till just dispenser. Där har vi fått ett par ganska så många sådana här. Och tongångarna blir ganska höga med en gång, för man tänker att det här är vansinnigt. Och så här var det ju inte för backabandet 6-7 år sedan. Då var det inte så här. Då hade man fått 800 eller 5000 kronor för 800 kilo. Och nu kommer 195 och då tänker folk, är det här verkligen rimligt? Så det är förståeligt att det blir höga tongångar. Men vi behöver höra det, så ni får gärna höra av er. Vi ska prata lite om kör- och vilotider också. Så vi lämnar överlast. Ni ser att det är en pil uppåt där. Och det är en tydlig trend i de här. Och jag menar mest att det är en positiv trend. Och vi hanterar ju väldigt många kör- och vilotidskontroller för medlemsföretag. Och utfallet av de här kontrollerna är ganska intressant att hålla koll på. Och det är mycket bättre än vad det var för några år sedan. Och jag ska spekulera, för det får jag göra, att jag tror att alla har blivit lite bättre, helt enkelt. Man har blivit mycket bättre på att visa hur man arbetar, presentera underlag för sina outkörningar. Man har kvitton på reparationer och så vidare och så vidare. Den här dokumentationen som Transportstyrelsen alltid har efterfrågat, den finns nu i större omfattning. Samtidigt, även om det, jag ska inte säga att det tar emot, men credit where credit is due. Jag tror att Transportstyrelsen har arbetat på ett lite annat sätt och de utreder ärendet i mer detalj. Är det färre överträdelser, det finns dokumentation? Nej, men då finns det större chans att man kommer bedömas som att man gjort vad som ankommer på en eller att det är oskäligt att det döms ut. Så om vi tar lite statistik på detta. Så 2022, inte så länge sedan. Det var som Johan sa förut att åren de rullar på väldigt fort. Jämför vi 22 med 24 år alltså. Så var det, år 2022 var det 17 företag. Ungefär gör de 200 kontroller per år. Och då var det 17 företag som delvis eller helt uppfyllde sitt ansvar. Och så fick de nedsatt sanktionsavgift. Eller helt slapp sanktionsavgift. Så det var 2017. Förlåt Fredrik, du har inte bytt slide nu? Nej, jag har inte bytt slide, för det här är bara siffror som, bra. Som jag rapar upp. Jag ska visa några av de här statistiken. Transportstyrelsen publicerar det på sin hemsida. Om man söker Transportstyrelsen statistik yrkestrafik, då kommer man in där. Mm. Då kan man se hur många ärenden de har, vilka är de vanligaste överträdelserna och sådär. Och här har jag egentligen bara jämfört två år. Men det som är intressant då är att det är 17 som helt eller delvis hade gjort vad som ankommit på dem 2022. Och i år är det 33, så det är en fördubbling. Även om 33 är inte jättemånga, men det är en väsentlig förbättring. Och året är inte slut än heller. Och när det kommer till nedsättning på grund av oskälighet, det är viktigt att hålla isär dem här. Har man gjort vad som ankommer på en, då blir det ju noll. Och nedsättning på grund av oskälighet, det blir att men vänta lite här nu, det är inte helt enkelt skäligt. Då jämkar man avgiften. Den kan ju också jämkas till noll. Men det är två olika paragrafer man använder. Och där är det alltså då. 2022 var det 16 ärenden. Där man fann det. Och nu är det 38. Så det är även där en dryg fördubbling. Och som sagt. Det här måste ju bero på någonting. Och en kombination av att man är mycket bättre på att presentera underlag. Att Transportstyrelsen har blivit lite mer bra på att fråga, men vad har du för underlag då? Skicka in det du har. Och den här kontrollen är
upplevs av många som jättejobbig, för att de känns ju som de frågar och frågar och frågar. Så här, men det är ju så vi vill att det ska vara. Det ska vara en dialog. Att man får möjlighet, inte att man får en fråga. Skicka in det du har och så skickar man in det man har som kommer ett beslut. Utan här är lite mer, ja, jag har läst igenom detta. Det verkar som, ja, det här är det som saknas. Har du någonting på det? Och så vidare. Så det är jätteroligt att det här går åt rätt håll. Och det är jättebra jobbat av branschen. Och vi får ju säga att ni träffar ju juridikavdelningen här på Sveriges Åkeriföretag, träffar ju Transportstyrelsen varje år och har ju, förutom att man träffas fysiskt då och går igenom, så har man ju en levande dialog naturligtvis, så att det är klart att det har en effekt, tänker jag. Absolut, och de har gjort lite organisatoriska förändringar och liksom fokus på rätt saker. De lyssnar på våra synpunkter och givetvis tar de inte allt vi säger som absolut sanning, utan de har ju sitt uppdrag också. Men helt klart är att det har rört på sig i vissa delar. Och återigen, allting har inte blivit, det är inte bara solsken på alla fronter, men många delar har blivit mycket bättre. Men då finns det smolk i bägaren här. Det är lika många som får avgiften begränsad till 1% av omsättningen. Så många har blivit mycket bättre. Men många har blivit, har fortfarande en bit kvar. Så det är, eventuellt ser vi en liten utdragning här. Att det är många har börjat jobba jättemycket och då kanske man faller bort helt. Men jag vill inte säga att det är andra halvan, för det är inte så det ser ut. Men om lika många fortfarande på 1%, då är det lika många som slår i taket. Vilket gör att det finns fortfarande att jobba på då. Så vad är det då man behöver hålla utkik efter? Och jag vet inte säga exakt hur många vi har haft, men det är hundratals kör- och vilotidsärenden genom åren vi har haft. Så vi har en ganska bra bild över känslan hos åkaren som får en sån här. Och min uppfattning är att ibland så fokuserar man lite grann på, låt säga, men varför får jag för 3 minuter eller 7 minuter för lång körtid då? Eller att man rastar är 2 minuter för kort och så här. Det är mycket, det är fokus på det. Sen är det någonstans, det är inte det viktigaste. Fokus måste vara på rätt saker. Samma åkare kan ju ha en anställd som har lånat sin kompis förarkort och kör runt. Och har fått 200 000 i sanktionsavgifter för det. Får man bort den? Ja, men visst. Då kan man ju börja snacka om de här minuterna hit och dit. Men en vanlig överträdelse som vi nu har upptäckt är den när man har de allra bästa av intentioner att göra rätt. Och så blir det tokigt. För Transportstyrelsen, de har ju tillgång till färdskrivardatan, GPS-uppgifter. Och en förare som byts av, säg en timme hemifrån, för att deras arbetstid är slut. Inte bara körtid då. Det kan vara körtid också för den delen. Men när den här personen byter inte vid stationeringsorten och hoppar in i en personbil och kör hem, då är den transporten hem annat arbete. Och det här ser ju Transportstyrelsen. Ja, men här har vi någon. Hur har den personen kommit hem? Och så delar man med sig den informationen. Jo då, men vi skickar ut en kille och sen bytte vi bil och så tog han personbilen och så körde han hem. Det är ju arbete, som sagt. Och det ska ju matas in i färdskrivaren som annat arbete. Och saknas det då nästa gång personen sätter sig i en färdskrivare, en inmatning på den perioden, då har man ju en manuell inmatning saknas. Som Transportstyrelsen säger, ajabaja. Så här har man försökt göra helt rätt så att personen i fråga inte bryter mot kör- och vilotidsregelverket. Man skickar ut en annan person. Man har liksom nästan en, vi kallar det en jour som löser av folk. Problemet med det blir då att matar man inte in den här annat arbete, då systemet varnar aldrig för någonting. Här har ju den personen inte fått det som arbetstid. Så ingenting blir rättvisan egentligen. Så man vill göra rätt och det blir fel. Och systemet säger ju inte att det här är fel. Den varnar ju inte för det här. För här har man ju gjort så att det inte blir någon överträdelse i systemet. Så det där behöver man hålla koll på. Så det är ett medskick. Och man noterar att det var ju faktiskt 2 stycken som körde ut här. Den som kör ut hoppar ofta in och så matar den in annat arbete för att den har kört ut liksom. Mm. Den andra personen som hoppar i personbilen och kör hem, åker ju hem, tar helg kanske, kommer tillbaka på måndag och stoppar i kortet i färdskrivaren och så vilar tills nu. Ja, då har man ju inte matat in allt arbete. Då får man ju det här felet.
Och det blir, man kan tycka att det är liksom en petitess, och det är ju egentligen bara ett handhavande. Men blir man mer noggrann med den typen av grejer, att man vet att okej, men den här personen måste vi mata in annat arbete på. Nu ska jag föregå här, men jag bara tänker, om du har lust att lämna det någon gång här, jag tänker på den undantagen körning. Det är lite grann det här med kanske vägarbete, eller ja, du får... Ja, vi kan se vad jag kan... Jag tycker det är ganska komplicerat. Där måste man nästan ha ett specifikt case. Men vägarbete eller underhåll av vägar, är det reparation av väg eller nyanläggning av väg? Där brukar det oftast uppstå diskussion. Att man har en bild av att det jag gör är undantaget. Och sen när det väl kommer till kritan så kan man inte... Det finns många utmaningar med det här. Men då kan man inte riktigt presentera att det var underhåll av väg. Utan det kan ju vara nyanläggning av en cykelbana eller någonting. Det möjligtvis är så att det inte faller inom undantaget. Och då har man ju kört utan kort helt enkelt. Mm. Kanske, om det är så man hanterar sina outkörningar. Så att det där är viktigt att ha koll på också. En annan sak är viktigt med dokumentationen vid outkörningar. Att det är många som får underlag att bilen har använts för en viss sak. Och det är det underlaget man har. Så kör man outkörningarna utan förarkort. Och så kan man inte presentera vem det är som har kört. Och det är någonting som Transportstyrelsen slår ner på och säger. Vi måste ju veta vem det är. Bilen i sig kanske har utfört undantaget arbete. Men om en person kör den bilen och sen samma dag kör någonting som är in scope. Då ska ju hela den arbetsdagen registreras. Så att då ifrågasätter de ju den här undantagna körningen. Som kanske är helt undantagen. Men de vet inte vem bara. Och det är de delarna jag tror att många har blivit väldigt mycket bättre. Och att man då kan visa det. Men det var ju Bengt eller Elsa eller vem den var. Jaha, okej, säger hon då. Men fokus på rätt saker. Minuter hit och dit. Absolut jätteirriterande att de sanktionerar för det. Men körningar utan kort. Körningar med annans kort. Vansinnigt dyrt och vansinnigt allvarligt, ser Transportstyrelsen på det. Så att där behöver man ju lägga mest fokus då. Vi ska kolla lite grann på statistiken. Oj. Där är de vanligaste överträdelserna. Som ni ser så är ju körning utan kort. Det här har också i snitt då blivit väldigt mycket lägre. Men de hittar i snitt då 9 per kontroll körning utan kort. Det här är ju start-slutland då. Rast saknas, mindre överträdelser, det vill säga den här första halvtimmen. Det är, så jag menar, även här ser man ju att de här som kostar 4 000 kronor styck, det är 9 stycken i snitt. Och rast saknas som kostar 500 kronor styck, det är 6 stycken. Otillåtet avlägsna förarkort vilket påverkar registrering. Den är ganska allvarlig. Det är också en mycket allvarlig överträdelse. Det är när man kör så tar man ut kortet och så fortsätter man köra. För att man vill undvika exempelvis en sån här rast saknas. Mindre överträdelse. Då kostar det där mer än att köra 5 minuter för mycket. Så ja, sammanfattningsvis. Jättebra jobbat av branschen. Det är verkligen... ett fall framåt. Jättemånga har blivit mycket bättre på att dokumentera och få rätt mot Transportstyrelsen, om man säger så, i första ledet. Egentligen förklara hur det ser ut. Och det är ju inte omöjligt att göra vad som ankommer på en, men det kräver väldigt ihärdigt arbete i den här frågan. Och det ser man också ganska många goda exempel på företag som helt enkelt bedöms ha gjort helt befriade för att de har ett så pass noggrant, systematiskt förebyggande arbete. Det är mycket systematiska grejer, känner jag. Och det är ju det som är grejen här. Det här är ju en väldigt regeltung bransch. Man ska ha systematiskt arbetsarbete, man ska dokumentera allting. Man ska ha systematiskt köra vidutsarbete, man ska dokumentera allting. Så det är inte så konstigt att vissa saker ibland blir fel då. Ja, vi ska nämna lite om det så kallade nya undantaget i kör- och vidutidsregelverket. Och det är ju ett för alternativa drivmedel. Så fordon... Innan vi går in på det så kan vi ta... Det kommer in lite frågor precis här. Så vi håller oss till ämnet. Nu känner jag mig lite taskig så här. Rätta dig här. Nej, men vi ska se här. Sofie undrar, hur ska man hantera byta av fordon under arbetsdagen? Man lär ju då ta ur kortet.
Ja, precis. Det där är någonting som man inte brukar slå ner på så jättemycket från Transportstyrelsen om det egentligen är man går från ett fordon till ett annat. Sen får man ju givetvis frågan, vad har hänt tills nu? Liksom. Och så matar man in det, om det då är rast eller annat arbete. Men den här frågan tror jag, och då får ska vi se om Sofie får rätta mig om jag har fel. Ibland får man ju felaktigt kortuttag, och det är det jag misstänker att den här frågan egentligen rör. Och det får man ibland när man tar ur kortet ur ett fordon. Och sen utan att köra något annat fordon emellan så stoppar man i det i samma fordon. Och då finns det ju en skrivelse om det här med felaktigt kortuttag. Att man ska använda förarkort från det att man tar över fordonet tills, ja, tills man inte har det längre, om man säger. Och då har kammarrätten kommit fram till att tar man ut kortet och så har man en grundad anledning att anta att man inte ska använda samma fordon igen. Säg att du kör en bil på morgonen, sen så hoppar du ur bilen, tar lunch. Sen visar det sig att vi behövde samma bil igen. Och så hoppar man in i samma bil igen. Det är då man behöver någon typ av dokumentation. Eller man behöver kunna förklara varför tog man ut kortet. Jo, men det kanske var att man bytte bil för att den andra ena gick sönder. Eller ordrarna kommer in vid 11. Alltså först då vet man vilket fordon man ska ha. För man har ju samtidigt en skyldighet att ha koll på sitt förarkort. Man kan inte bara lämna det i en bil. Och sen så kommer någon annan och ska ha den bilen och köra iväg. Så har man en grundad anledning att anta att man ska använda ett annat fordon, då är inte det ett problem. Då kan, man måste kunna presentera någon typ av förklaring där. Och vi fick en tumme upp där, och det var yes, det var precis det som Sofie avsåg där. Sen fick vi en liten pushning här för BKY, behörighetskontroll i yrkestrafiken. Är ett bra viktigt verktyg från Heinz här, absolut, för att kunna kontrollera då de giltiga behörigheterna som exempelvis förarkort. BKY.se. Otroligt bra. Ja, otroligt bra. Nu tänker jag gå till ett annat ämne om det är okej för Pelle. Absolut. Annars jag kommer att avbryta det annars vid ett dåligt tillfälle igen. Ja, men då gör du det. Nej, jag skulle nämna lite grann om det här med 7,5 tons fordon eller upp till 7,5 ton som drivs med hjälp av naturgas, flytande el, flytande el. Ja, det kan det vara, men flytande gas eller el. Och där finns det då ett undantag från kör- och vilotidsregelverket, och då är det de här. Det här är alltid svårt att förklara, men det är ett så kallat nationellt undantag, vilket gör att man är undantag från själva kör- och vilotiden när man är fortfarande omfattas av kör- och vilotidsregelverket. Så man faller fortfarande inom vägarbetstidslagen som har kommit till alldeles strax. Men här finns det då en diskrepans mellan EU-rätt och svensk rätt. Så den svenska rätten baseras ju på vad man har skrivit i en EU-förordning. Och i EU-förordningen har man skrivit att ja, men den här typen av fordon som drivs med den här typen av drivmedel som körs inom en radio om 100 km från den plats där företaget är beläget, då omfattas man av undantaget. Medan vi i svensk rätt har valt att skriva från den plats där fordonet är stationerat. Och det är ju inte samma sak, vilket är lite grann det som jag har hajat till på. Vi i Sverige får väl någonstans förutsätta att det är från den plats där fordonet är stationerat. Jag vet dock inte vad det betyder. Ett fordon är stationerat, jag menar, jag kan ju föreställa mig en situation där jag skickar bilen till Haparanda och så är fordonet stationerat i Haparanda. Är det 10 mil därifrån då? Eller är företaget beläget i Haparanda nu? Ni förstår vad jag menar. Så här behöver man sätta sig ner och fundera på om man ska använda så där undantaget. Att man själv tolkar och säger, så här har vi gjort den här tolkningen. Om fordonet åker mellan Göteborg till Borås och sen från Borås till Uddevalla, då kommer det vara stationerat på varje ställe. Då är det stationerat i Uddevalla den dagen. Kommer Transportstyrelsen köpa det? Oklart. Så vi behöver kämpa efter att få lite förtydligande i den här delen. Och nu ska vi lämna kör- och vilotider. Hur ligger vi till tidsmässigt? Vi ligger ganska bra till faktiskt. Vi ligger väldigt bra till, för att du hade, eller vi hade en kvart för frågor och lite sådär, men så att kör på, du har gott om tid på det. Mm. Nej, men så väger precis lagen, som ni vet, den omfattas man av när man också omfattas av kör- och vilotidsreglerna, och även då om man kör undantagna körningar enligt det nationella undantaget. Så, vad betyder då att man omfattas av det? Vad är egentligen huvudkraven enligt vägarbetstidslagen? Jo, en av de här grejerna som har blivit superaktuell är att man ska ha ett register över arbetstid. Och många som får kontroller
från Transportstyrelsen. Då ber de egentligen så här, vilka anställda har du? Då skickar man in det. Sen säger de, jag vill ha ett register över arbetstiderna. Och så skickar man in exempelvis då kör- och vilotidsdata. Och då säger de, är det här allt ni har? Ja, men då kanske man skickar in rapporter från TransPA eller andra system. Och så säger, när inte de stämmer ihop längre, då säger Transportstyrelsen, vad är ett register egentligen? Ni får se till att fixa ett. Men det finns en annan sak som också kan hända. Och det är att man skickar in sitt register som duger, säger vi. Det är ett Excel-fil med alla, hur alla har jobbat och hur de har haft semester och total arbetstid och så vidare. Och sen får man en bilaga med överträdelser från Transportstyrelsen. Och sen som svar på det säger man så här, ja men vänta lite här. Det registret jag har skickat in, att de inte tog rast där vid lunch varje dag, det stämmer inte. De hade rast egentligen. Och naturligtvis säger Transportstyrelsen, ja men då har ni inte ett register igen. Det är som att man går tillbaka igen till, vi kan inte skicka in ett register och sen peka på det och säga, ja men det är fel i det jag skickar in. För då säger de, ja men då har du inget. Så det har blivit en ganska många sådana här ärenden. Man skickar in och sen så vill man försvara sig mot de överträdelserna som Transportstyrelsen hittar. Men då så är ju deras svar att då skulle ni justera ditt register. Är det så att de har tagit rast? För datan kommer exempelvis från kör- och vilotids eller från färdskrivaren. Och så är det någon som har råkat ställa sig på annat arbete under lunch exempelvis. Då tar man bara den datan, trycker in ett Excel-fil. Är det avvikelser i det här som inte stämmer? Flyttar man ju över de här avvikelserna in i sitt register. Det måste man ju se till stämmer med verkligheten. Annars kommer ju Transportstyrelsen säga ni har inget register. Så det är mitt medskick här. Vad som då händer om man inte har ett register. Det är. Man kan. Ja, jag har skrivit. Att det kan leda till höga böter. Det är alltså ett vite man kan få. Så. En överträdelse är att man inte har ett register. Då kan Transportstyrelsen utföra ett föreläggande. Och när föreläggandet är egentligen en uppmaning till att åkeriet ska se till att något görs. Som i detta fall då är att upprätta ett register. De kan förena det här föreläggandet med ett vite. Så i grund och botten kan de säga så här. Ni ska se till att ha ett register över arbetstider den 15 februari 2025. Sen kommer de någon gång efter den 15 februari 2025 och gör en ny kontroll. Finner de då igen att ni har ju fortfarande ett register. Och i det här föreläggandet var det förenat med vite. Då kan Transportstyrelsen gå till förvaltningsrätten och begära att det här vitet döms ut då. Och en viktig grej är att det kan vara förenat med vite. Det måste inte vara det. Så först, det är fullt möjligt att Transportstyrelsen säger så här. Ni ska ha ett register den 15 februari. Och så är inte det förenat med vite. Så gör de kontrollen och så finner de att inget register finns. Då kan de fatta ett nytt föreläggande. Okej, men nu har du till 15 maj på dig. Och nu den gången blir det förenat med vite. Så att det kan leda till viten då, ifall man inte följer de här föreläggandena. Och det kan vara på. Ja. Jag har fått en liten fråga här bara. Marcus Norberg frågar, hur mycket får du skilja mellan rasttiden i TransPA och gentemot färdskrivardata? Det är en jättebra fråga. Och ska vi säga så här. Vad är ett register? Jo, man måste nästan börja i den änden, tyvärr. För registret över exempelvis rasterna kan ju vara färdskrivardatan. Och har man sagt till Transportstyrelsen att klockslag för rastens start och slut, det är min färdskrivardata, punkt slut. Och sen exempelvis arbetstidens dag och slut kommer från TransPA. Så registret kan bestå av uppgifter från olika håll. Och är man då tydlig med att färdskrivardatan är, jag säger inte att det är så här man ska göra, att färdskrivardatan är registret i den delen, nej, men då kan det skilja mot TransPA, för det är inte ens register. Problemet blir snarare när man säger att TransPA är mitt register för rasttider och så kontrollerar de det mot färdskrivardatan och så visar det, vi tar start och slut exempelvis istället då, att man startar dagen klockan 08.13 men bilen har rullat med förarkort 7:45. Då stämmer ju inte TransPA. Så de här grejerna måste lira med varann. Så skiljer det på så sätt att rasten är senare i färdskrivardatan. Ja, då stämmer ju inte TransPA. Men ja, det här är svårt att förklara. Men ja,
Jag vet inte exakt hur jag ska svara på din fråga, Marcus, men jag tror vi kanske kan... Ska vi mejla lite om det kanske? För det där är en jättebra fråga. Mm. Vi kan väl mejla ut svaret sedan då? Ja, men svaret är ju problemet med att svara på frågan är att man bestämmer ju själv vad som är ens register, och registret kan vara färdskrivad datan, och då kan det skilja hur mycket som helst, och så ber Transportstyrelsen och säger jag vill se dina tidrapporter. Ja, men man har ingen skyldighet att ha tidrapporter för rasten någon annanstans än i färdskrivad datan i så fall. Så då kan det ju diffa. Men säger man att det är trans-PA som gäller och man kör det mot färdskrivardatan och färdskrivardatan visar att det inte är någon rast. Ja. Eller att det inte stämmer, det diffar. Säg att det är några minuter då, Marcus, som enkelt svar på din fråga. Men skiljer det mer än några enstaka minuter så börjar de ifrågasätta riktigheten av det man har påstått i sitt register. Mm. Men Marcus, skicka mig ett mejl med mina kontaktuppgifter så kan vi ta ett telefonsamtal och borra lite det där i mer detalj. Vi kommer till föreläggandet då. Många gånger på hundratusentals kronor. Jag har inte sett att det finns någon slags supertydlighet i att man går på omsättning eller att man går på storlek, antal bilar eller någonting. Men det är ofta jämna hundratusentals kronor. Så det kan vara 300, 400, 500, 500 är det högsta jag sett. Och tiden man har till nästa kontroll är ofta ganska kort. Alltså några enstaka minuter. Enstaka månader. Så exempelvis får man ett föreläggande i oktober så bör det vara kanske januari. Den tidsramen har man, och då kan det bli ganska akut att försöka lista ut, men hur vill jag föra mitt register då? Och jag ser nu vill vi ha svar på den här frågan angående rasttid, ser jag, och vad ska man ha för form för register? Jag kan börja med Malins fråga där. Transportstyrelsen säger att det finns inga formkrav på hur ett register ska se ut. Det kan bestå av vad som helst. Och det enda som jag kan rekommendera är att man gör det som är enklast för den. Och det rimligtvis skiljer det sig. Har man 10 anställda eller 200 anställda så är det ganska enkelt om man har 10 anställda och upprättat ett Excel-ark där allting finns med. Där man hämtar datan från färdskrivardata. Man lägger in, man kanske utgår från den. Och så går man på tidrapporter. Och sen det här registret. Vi är så vana vid färdskrivardata. Man får inte manipulera något register. Nej, men hela poängen är att man upprättar ett register som är mest riktigt. Det kan alltså vara tidrapporter in i Trans-PA. Det kan vara ens register för start- och sluttider. Det kan vara att rasterna kommer från färdskrivardatan. Och så gör man ett dokument som säger så här för jag mitt register. Jag tar vissa uppgifter därifrån och det andra uppgifter därifrån. Sen är det viktiga egentligen att man kontrollerar att det här stämmer. Så att när Transportstyrelsen kommer och säger ja, vi ser ditt register. Att man inte bara skickar in allting och hoppas på det bästa. Utan man säger okej, men mina raster framgår av detta. Och mina start- och sluttider framgår av någonting annat. Och min totala arbetstid framgår från Trans-PA exempelvis. Så att det finns inget jätteenkelt svar till vare sig Malin eller Åsa. Det viktiga är ju att det stämmer med verkligheten. Ja. Tar vi... För det här gick lite grann in på det jag skulle säga. Hur ska registret se ut? Ja, som sagt. Kan vara olika delregister, och det som ska framgå är klockslag i timmar och minuter för arbetsbörjans start och slut. Och det som många gör egentligen är att skicka in ett schema som ett register. Och det stämmer ju inte. Det vet ju alla här att schemat kommer ju aldrig lira. Ibland kommer de anställa 5 minuter tidigare och hoppar in i bilen. Och ibland kommer de 5 minuter senare hoppar in i bilen. Så i det fallet är ju färdskrivardatan kanske mycket bättre. Och är det så att man har personal som kör väldigt mycket, alltså in scope och använder färdskrivaren mycket, kan man då få till att de använder och matar in allting i färdskrivaren, då är det ett väldigt bra utgångspunkt för att upprätta sitt register. Har man personal som arbetar extremt mycket out of scope, kör asfalt och ja, men då kanske inte kör och viltidsdatan är så bra att utgå från. Då kanske det kommer saknas massa där i. Och då är det bättre att man kanske går på tidrapporterna. Och sen dubbelkollar man bara att den tiderna man har sagt att man har rast, att bilen inte rullar med ett förarkort i. För då stämmer ju inte ens register. Så det är egentligen det som är
mitt medskick här. Och det kan vara tidskrävande att upprätta det här. Och min poäng här är, jag pratade med någon igår. De var inne på att göra ett Excel-ark där man ställer två olika system mot varann och så tar man vissa parametrar och dubbelkollar. Att de upprättar mer eller mindre ett program som dubbelkör det här och sen då spottar ut deras register. Och det är för att de har hundratals anställda. Och en annan som jag pratade med, båda de här samtalen var igår nämligen, har inte alls lika många anställda. Och där kan man ju köra vilotidsarbetet istället. Där man hittar avvikelser från handhavande fel då. Då upprättar man det för varje person. Mer eller mindre manuellt. Så man går på tidrapporten och så, ja men personen börjar klockan 8.13 faktiskt. För det var det som stod i kör- och vilotidsdatan. Transportstyrelsen har ju dock en tendens att börja ifrågasätta vissa grejer. Och det här är olika från ärende till ärende. Men ibland så tittar de ju på typ lönelister. Och säger att personen har fått lön från 8 till 17 säger vi. Men ni säger att den har arbetat från 10 till 17. Och ibland är det ju så. Att man kan ha fått lön trots att man är hos tandläkaren. Eller vad det än må vara liksom. Så lön är inte alltid lika med arbetad tid. Utan arbetad tid är ju den tid man har stått till arbetsgivarens förfogande. Så det är viktigt att hålla koll på det. Men hur gör man det effektivt med rätt system? Och det här har jag haft, vad ska vi säga, 15 olika samtal med 15 olika åkare som alla har en idé om hur de gör det bäst i sin verksamhet. Så det är lite svårt i ett jättegenerellt svar där. Men det är i alla fall bra att tänka på det här innan kontrollen kommer och försöka väva ihop det här på ett så bra liksom, sätt som möjligt och samtidigt då koppla ihop det med kör- och vilotidsarbetet. För annars blir det ganska bråttom om man får en sån här, ja nu ska ni upprätta ett register. Och då kanske det blir mer klipp och klistra bara för den kontrollen. Och det viktigaste är ju någonstans att det finns plats hela tiden så att man löpande kan kontrollera efterlevnaden av vägarbetstidslagen. Så sätt er och fundera hur ni gör det på enklaste sätt och det absolut mest rättvisande sättet. Är det någon minutdiff här och där så tror jag inte att det ska vara ert huvudfokus. Utan det är verkligen mer att man har skrivit rast och sen så rullar bilen med ett förarkort i. Och det kan ju aldrig vara rast. Det är de typerna av diskrepanser ni ska fokusera på i första läget. Sen kan ju minuter hit och dit vara lite gummisnodd i. Det är inte det värsta i världen. Det här var min sista bild och det passar ganska bra för klockan 11.57. Eller min näst sista bild. Där har vi mina kontaktuppgifter som ni gärna får. Eller antingen om man har en mer generell fråga så kan man alltid kontakta juridikavdelningen. Och mejla den rätt in. Vi har också ett frågeformulär på, eller ett formulär på hemsidan där man kan skriva in sina uppgifter och skicka in. Kommer det till oss. Eller om det är någonting mer kopplat till den här. Där det står Fredrik Schröder att oki.se. Om man åker ut, jag ser en fråga här som har rasat in. Kör. Oj, om man åker ut och byter med en kollega som kör lastbilen, hur ska jag då registrera annat arbete när jag börjar köra en bytespersonbil som jag har färdskrivare? Då får man göra det när man hoppar in i, nästa gång man hoppar in i en bil som har färdskrivare. Och det blir en himla massa knappande och knixande. Får man gå tillbaka och försöka mata in det. Det är det som är lite grann problematiskt för många som kanske bara är inne i regelverket ibland. Exempelvis om man är åkaren själv. Vissa gör ju mer sådana grejer. Att man, och så går det en vecka liksom, tills nästa gång man hoppar in i lastbil och ska göra någonting. Då börjar det bli lite problematiskt. Och förr pratade man att det skulle finnas ett formulär för personen som var inne väldigt sällan. Och så kunde man liksom skriva ner det på ett formulär. Det där är borta sedan gammalt. Så man får göra sitt bästa i färdskrivaren. Toppen Fredrik. Jag tar med mig att verkligheten har företräde. Ja. Nej, det är svårt att sammanfatta. Men vi återkommer ju, om inte förr så senare. Eller hur Thomas?
Absolut, och vi får tacka Fredrik också för en väl bra dragning. Och det är väldigt intressant det här med juridiken och kör- och vilotider, framförallt tycker jag. Man lär sig något nytt varje dag. Du Marcus, jag ser din mailadress där också och jag ser till att Fredrik får den också om att Fredrik inte redan har skrivit upp den. Men du ska kunna komma i kontakt med Fredrik så kan ni fortsätta diskutera den här frågan. Men till er övriga så vill jag också säga det att vi finns för er och precis som Fredrik har skrivit där sin mailadress och även då juridikens mailadress så finns ju även då både jag, Pelle och övriga inom Sveriges åkeriföretag till ert förfogande. Oavsett vad det egentligen är så ska vi kunna hjälpa er på ett eller annat sätt. Så att det här var egentligen bara en mer informell dag eller förmiddag där vi kunde delge er en del av de delarna som vi arbetar med under dagarna inom Sveriges åkeriföretag. Och vi kommer att fortsätta att köra administratörsträffar framöver för att vi anser att det är ganska viktigt att nå ut med den kunskapen som vi besitter inom Sveriges åkeriföretag så att ni får den informationen till er också. Och glöm nu inte bort att transportekonomin ingår i medlemskapet från och med första. Så har ni inte det idag, se till att ni registrerar och börjar använda det. För att ni kommer att ha hjälp i ert dagliga arbete med just transportekonomin. Så att om det inte är någon som har någonting annat så får väl vi tacka både jag, Pelle, Fredrik och Johan för att ni har tagit er tid. Och lyssnat under 2,5 timmar. Så jag tackar för oss. Mm. Jag stoppar inspelningen och så mejlar vi ut inspelningen också till samtliga som anmälda för de som inte kunde vara med. Bra, tackar. Tack ska du ha. Tack så mycket, hej då.